Då önskar jag alla välkomna till dagens förhandlingar. Min kvalificerade gissning är att det är nog sista gången i år som vi träffas i det här sällskapet. Men jag hade ju fel förra gången, så jag kan fel den här gången med. Jag har en liten upplysning som jag måste komma med. Det är så att efter det här, eller till klockan 7, så är det beställt jullandgång. Skulle det visa sig att mötet är slut efter det här, så måste man gå och äta jullandgången då. En gång i historien så gick jag emot vad Daggan sa, och då tog hon fram onda ögat. Jag vill inte uppleva det. Och äter vi inte upp jullandgångarna, så kommer hon förmodligen nedkalla sin vrede över den som går utan att äta. Och det önskar ingen av oss. Så tänk på jullandgången. Och därmed så inleder vi med upprop. Så där är jag, och då har vi att Ingela Rossi ersätts av Maria Sten. Lars-Gunnar Andersson ersätts av Leif Håkansson. Nils Karlsson ersätts av Mona Haugland. Susanne Jönsson ersätts av Ulla Johansson. Gustav Möller ersätts av Lennart Jonsson. Martin Högstedt ersätts av Pernilla Wiklund. Hansi Wahlgren ersätts av Leif Hasselgren. Jenny Alvstråle ersätts av Hans Thorvald. Knut Nordin ersätts av Kenneth Gustafsson. Kan vi därmed fastställa uppropet? Och väntar vi lite. Då var det korrigerat. Kan vi därmed fastställa uppropet? Gott. Då ska vi se. Då ska vi välja två stycken ledamöter att justera protokollet. Och protokolljusteringen sker ungefär 15-20 minuter efter mötet. Kan jag få förslag på justerare? Pia Gillerstedt. Gun-Marie Down. Kan vi välja dessa? Då ska vi se vilka tillkommande ärenden som vi idag har på listan. Vi har det dessa. Information om beslut om efterträdaravtal. Val av ersättare till överförmyndarnämnden efter vakantplats från Vänsterpartiet. Och val av ersättare till kommunfullmäktiges valberedning efter vakantplats från Miljöpartiet. Kan vi lägga till dessa ärenden på listan? Då går vi över till bordlagda ärenden, och den första är ett uppdrag från beredningen för trygghet och stöd, och då låter vi, som vår arbetsordning tillåter, ordförande för beredningen att dra denna. Varsågod. Ordförande. Höj bordet, jaha. Så där. Lite till. Nu då försöker vi. Ordförande, åhörare och åhörare.
Det är inte utan stolthet jag har den äran att få presentera socialt översiktsprogram. Hör ni? Nej. Så då. Det är inte utan stolthet jag har den äran att få presentera det här uppdraget som beredningen fick att arbeta med en nytt socialt översiktsprogram. Och det har vi hållit på med sedan i januari. Och i december 2019 ska det presenteras. Och det är det nu. Ska vi se här. Hur får man den upp och ner här då? Du får hjälpa mig. Mycket med teknik. Den knappen. Uppdraget som vi fick var att trygghet och stöd skulle utifrån samhällskontraktet presentera en reviderad plan från 2020 för ökad social hållbarhet. Arbetet ska ske i nära samarbete med folkhälsoråd och region. Målet är en jämlik hälsa med minskat utanförskap. Och det är det vi har haft framför oss att jobba med. 17 tryckte han på för knapp. Där. Jo, den kom där. Vi har gått igenom de dokument som fanns tidigare. Den sociala hållbarhetsplanen kallad SÖP. Vi gick igenom välfärdspolicyn. Och steg 1-3 i social översiktsplan. Halvtidsuppföljningen och naturligtvis de internationella dokumenten Agenda 2030 har varit ett viktigt underlag för oss. Nationellt strategin för att minska och motverka segregation och regionalt strategi för tillväxt och utveckling, social hållbarhet och åtgärder för jämlik hälsa. Och allt det här började vi med att gå igenom och läsa och se hur kan vi få ett bra dokument som går att arbeta med för vår personal. Nej, nu gick jag åt fel håll. Är det där? Så, nu fattar jag. Processen då har varit en gemensam genomgång i beredningen där vi har läst och diskuterat. Därefter så samlade vi en mindre grupp, en arbetsgrupp för att arbeta med det här dokumentet. Vi har dessutom haft ett stormöte den 19 juni med medlemmarna i samhällskontraktet, nämligen föreningar och näringsliv. Tillsammans för ett gemensamt Kungälv. Där man fick lägga synpunkter på det här underlaget som då hade kommit fram. Vi skickade ut materialet på remiss. Och tog emot de svar vi fick. Och arbetade in det i vårt dokument. För att senare nå en presentation. Där vi tog beslut i beredningen för att gå vidare till kommunstyrelsen. För att få någon ordning på de här dokumenten så upptäckte vi ju ganska snart, eftersom i uppdraget står att vi ska skriva en plan, att planer gör vi inte i kommunfullmäktige utan vi gör program eller policies. Och som ni ser där så är det så hierarkin ser ut på våra dokument. Det är ju väldigt viktigt att man har en tydlighet i ordningen på dokumenten. Inte minst när vi i vårt sätt att leda ut mot personal och våra medborgare. Vad vi har försökt att göra är att inkludera de tidigare dokumenten och ta med de relevanta delar som finns i till exempel välfärdsplanen in i det nya dokumentet. Och vad vi då har kommit fram till är program för social hållbarhet. Därefter kommer en plan och så småningom blir det handlingsplan folkhälsa och social hållbarhet. En tydlighet i de här dokumenten efterfrågas av våra tjänstemän. Och det tycker jag att vi har genomfört.
Ni har säkert läst och begrundat, eftersom den var uppe redan till förra omgången, så tror jag att ni har kunnat sätta er in i det här materialet, för det är ganska omfattande. Även om det inte är många sidor, så är det mycket man får fundera över. Och vad jag tänkte bara dra här är ju de mål som vi då kommit fram till. Och målen har varit viktiga, att det ska vara mätbara mål. Och där ser ni att Kungälvs kommun inom samtliga områden ska ligga i paritet med de bästa och mest kostnadseffektiva kommunerna i Sverige. Jag vill understryka att vi faktiskt är väldigt nära det när det gäller att vara en av de bästa kommunerna. Vi har låg arbetslöshet, vi har få människor som lever på socialt bidrag. Så vi är ganska duktiga, och även i skolan. Andelen vuxna biståndsmottagare med långvarigt bistånd ska vara högst 0,5% innan 2027. Hör ni inte? Andelen behöriga till yrkesprogram vid gymnasiet ska vara lägst 92% innan 2027. Och varför vi har använt yrkesprogram, det kommer ifrån Agenda 2030. Där använder man sig av den formuleringen, och då har vi försökt att använda oss av den också. Antalet hushåll med sociala kontrakt eller annan typ av socialt boende ska minska med minst 40%. Och då tänker ni, oj oj oj, 40% är en ganska hög siffra. Men den här har vi fått ifrån våra tjänstemän. Och det handlar om att vi har väldigt många kontrakt. Trygghet och stöd har många kontrakt för människor som bor ganska många år i de här lägenheterna. Och ni vet att om man inte har ett eget kontrakt, så räknas man som bostadslös. Även om du bor i en lägenhet som du får genom kommunen. Och därför har vi sagt att det är viktigt att göra om de här kontrakten för att kunna komma ner i den siffran. Och det tror man är möjligt bland våra tjänstemän. Ja, vad får det här för konsekvens, och hur fortsätter vi att arbeta med det här dokumentet när det väl blir taget här i KF? Jo, program för socialt hållbarhet kommer då att generera i en social översiktsplan, en äldreplan, en funktionshinderplan och trygg i Kungälv. Och det här är då kommunstyrelsens arbete att beskriva hur vi vill att det här ska göras, vad och hur. Därefter kommer tjänstemännen att få ta sig an de dokumenten som kommer ifrån kommunstyrelsen, och man jobbar fram handlingsplaner i respektive område. Ja, det var det jag hade att säga. Är det spontant någon som har någon fråga till Britta innan jag släpper in nästa talare? Då tackar vi för det, Britta, för den här dragningen och för ert arbete i beredningen. Och ordet går till Miguel Ordner. Varsågod. Ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Tack så mycket för det här programmet. Och glatt också att vi håller tiden och presenterar det i december. Därför att kommunstyrelsen står redo i startgroparna att ta fram planer på det här väldigt breda och bra programmet. För det är just det det är. Vi plockar in funktionsvariation, funktionshinder på ett annat sätt än att bara arbeta med det sociala översiktsplanarbetet. Ni plockar in, inte vi, utan fullmäktiges beredning plockar in i dagens förslag till beslut våra äldre. Där också finns ett tydligt behov av att vara i innanförskap och inte ensamhet. Ni plockar in tydligt det som vi inte har prioriterat politiskt i den här kommunen tillräckligt bra. Trygghet. Vi tar ett politiskt grepp kring trygghet. Och vi har redan börjat det arbetet i kommunstyrelse och i rådet för social hållbarhet och folkhälsa. Och vi kommer att fortsätta det arbete som vi har kring den sociala översiktsplanen
På det sättet tycker jag det här är ett brett och ett väldigt bra angreppssätt från fullmäktige när man nu då beställer 4 stycken planer av kommunstyrelsen och lika många handlingsplaner av förvaltningen. För vackra ord måste ju bli till verklighet ute på en skola på riktigt bland barnen. Eller i form av ett särskilt projekt för mötesplatser i Komarken eller vad det nu är som vi behöver göra på riktigt av detta. Och jag är jätteglad att vi fattar det här beslutet idag i december. Jag hoppas inte det blir någon återremiss därför att kommunstyrelsen behöver påbörja arbetet i januari med handlingsplanen så att vi kan gå från ord till handling på riktigt under nästa år och inte vänta och vänta utan komma igång och gå vidare. Jag vill i sammanhanget också säga att jag är glad över att vi reviderar, breddar och inte avslutar påbörjat arbete. Vi är och har varit pilotkommun i Västra Götaland när det gäller att öka innanförskapet eller minska utanförskapet. I morse så, och hur växlar man över till bild här då? Ja, i morse så hade jag förmånen att vara på morgonpasset. Det är någonting som vi gör tillsammans med banker och företagare och så här. Och det var lite kul. För det är ju så att det här sprider sig. Det tar sig så den som hade eld i håret. När vi, Gunn-Marie Down och många av oss andra här satte igång för många år sedan och jobbade med de här grejerna. Det är lite kul för att i morse så var det frukost och då så fick vi också lyssna på näringslivet. Där man säger att nej, men så här vill vi vara med och jobba med detta. Och presenterade massa spännande idéer. Och bakgrunden är ju naturligtvis det här som vi har haft under den tidigare perioderna här. Med att minska utanförskapet och halvera utanförskapet i de mest tuffa områdena. Och det här med att vi faktiskt får våra nyanlända i arbete. Till 80% så som i senaste mätningen. Det som är roligt är att se att det är fler och fler som kliver på detta då. Vi var 60 när vi började 2016, nu är vi över 80. Det är 10 nya företag som har klivit in i det här samarbetet i år. Det har gett en extra effekt utöver det vanliga arbetet vi har med 70 nya feriejobb. 5 har direkt fått jobb och ett antal praktiker och ett antal olika satsningar. Jag hinner inte gå in i det. Men det som är det riktigt häftiga det är att företagen säger så här att nej, det är inte bara ni i kommunen som ska göra detta. Det är inte någon annan som ska göra detta. Jag menar, föräldrarna har ju ett ansvar för barnen i skolan, men när de släpper barnen till skolan har de fortfarande ett ansvar då. Eller när de släpper dem till idrottsföreningen har de fortfarande ansvaret då. Det går inte så att det är någon annan som har ansvaret. Och i morse var det fantastiskt att möta företagen när de säger så här, nej men vi vill göra det här själva. Och så har de ordnat en workshop och så har de tagit fram massa idéer kring samhällskontraktet. Och så kommer de fram till massa idéer och det här vill de göra. Det låter nästan som politik. Ett enklare och roligare Kungälv, attraktiva samhälle, ökat innanförskap och ökad gemenskap. Och det här har 40 företag tagit fram, inte jag som politiker. Det är ganska häftigt. Och det de vill göra det är helt enkelt att bilda en slags stiftelse, ett forum där de jobbar med detta. Istället för att skänka pengar till nationella eller internationella projekt så vill de jobba tillsammans med kommunen och föreningarna här i Kungälv. Bifall till förslaget. Tack för det. Ordet går till Kerstin Pettersson, Liberalerna. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige. Och hörs jag nu? Bra. Då börjar jag om igen. Ordförande, fullmäktige och tittare och lyssnare. Ja, den sociala översiktsplanen fick ju beredningen i uppdrag att revidera. Och jag kan väl säga det som inte Britta sa. Vi är inte överens i beredningen. Utan det är majoritetens förslag. Medan vi då har lämnat in yrkanden som vi har sagt och vi har haft anteckningar. Så det är utgångspunkten. Så vi som är i opposition, UP, V, MP och L, reserverar oss mot programmet
för ökad social hållbarhet utifrån argumentet att en klar försämring av styrning för ett långsiktigt social hållbarhet som kommunen ska ta ansvar för. Att i ett politiskt strategiskt dokument är vi tveksamma till skrivelse, tankesätt eller vision om att vissa inte ska lyckas. Skollagens mål är att alla barn ska lyckas och de som behöver extra hjälp ska få de resurserna. Vi anser att visionen bör vara att alla ska lyckas. Procentsatserna i målen bör därför tagas bort. Förvaltningens uppföljning och analyser innehåller det man egentligen är ute efter om man vill visa på jämförbara skillnader och följa upp målen. Vi tycker också att målet och formuleringen av att Kungälv ska ligga i paritet med Sveriges bästa kommuner tycker vi är orimligt med tanke på den budget som majoriteten har lagt. Att skolan och omsorgen ska spara ännu mer 2020 får detta program att kännas som en utopi med stora ord och fina löften som vi inte tror går att genomföra. Att inte återgå till mätning av genomsnittsvärden utan uppdatering av den sociala översiktsplanen och kopplingen till dess framtagna nyckeltal i riskområden är ett annat märkligt förfaringssätt. Vi tog fram SÖPen i samarbetspartierna och drivande var Socialdemokraterna för att få igenom SÖPen. Vilket vi också nu tycker är anmärkningsvärt att man backar helt på den. Tack! Tack för det, och då går repliken till Socialdemokraterna genom Miguel Odner. Varsågod. Tack så mycket, presidieordförande, åhörare och fullmäktigeledamöter. Jag vill börja med att säga att jag beklagar att beredningen inte har kommit sig samman. Det låter som man inte är överens om någonting. Men det har vi ju varit oavsett vilka som har styrt de senaste 8 åren. Så att det skaver nog mer än vad det gör i verkligheten. Och jag tänker så här också, att det här är ju ett bredare program. Det är ju inte bara SÖPen. Det är ju äldre, det är funktionshindrade. Jag tycker det är bra. Vi får ta fram fler planer som omfattar innan- och utanförskapet. Jag tycker det är att ta ett bättre grepp med även tryggheten inkluderad. Och planerna ska nu fram på kommunstyrelsenivå och handlingsplanerna. Och där kommer ju indikatorerna som vi har jobbat med hela perioden att finnas kvar. Det jag tycker är bra i det här, det är att fullmäktige faktiskt är mycket tydligare än att vi ska minska utanförskapet till hälften i de mest utsatta områdena. Det är ganska svårt. Framgången för förändring är mätbarheten. Man måste kunna mäta om man är på rätt väg. Jag vill ge beröm till den här fullmäktigeberedningen som faktiskt säger antal bistånd eller arbetslöshet eller hur många som klarar sig in på yrkesprogram och så vidare. Det är tydliga siffror. Det är dessutom, hör och häpna ni som kan någonting om mätning och ledarskap och uppföljning, realistiska mål. Sen det kan vara svårt naturligtvis att nå mål, men man sätter ju för att komma lite fram. Det är bättre att ha tydliga mål till oss i kommunstyrelsen, för vet ni vad vi gör då? Då blir vi ännu tydligare och ännu konkretare jämfört med om det hade varit lite fluffig fluff. Därför ställer jag mig som socialdemokrat mycket positiv till det här. Bifall. Tack för det, och då går ordet till Matilda Jansson, Liberalerna. Varsågod. Ledamöter, tittare, åhörare, lyssnare. Det förebyggande arbetet i program för social hållbarhet, det består av ett par punkter. Ändå så vet man enligt forskning att det faktiskt är det som ger resultat, just det förebyggande arbetet.
Det kan vara mycket svårt att mäta och det krävs uthållighet och mod att våga satsa och se de resultaten som faktiskt ger skillnad. Generella insatser, som det står beskrivet här, det är som att kasta pengarna i sjön, skulle jag vilja säga. Det är dumt att göra generella insatser. Lika dumt som att göra generella neddragningar. Man måste ha kunskap och man måste göra riktade insatser. Man måste göra prioriteringar där effekten är som störst. Inte bara för samhället utan också för ekonomin och för individen. Inom skolan till exempel så tittar vi åt Finland när vi tittar på PISA-resultat. Vi tittar på Estland när vi tittar på digitalisering. Vi tittar på Nederländerna med kulturen och yrkesutbildningar. Och givetvis vi tittar på Kanada när vi ser på eleven med hög tilltro. Vi tror på elevens förmåga, individens förmåga att lära och ta till sig kunskap. Och det gör man i Kanada som har ett liberalt styre. Det går väldigt bra för dem. Höga förhoppningar lika med hög måluppfyllelse, det vill säga höga betyg. Det är det vi vill ha. Vi vet alltså vad som skapar den här framgången. Ändå så har vi i det här ärendet procentsatser som talar om att vi faktiskt inte riktigt tror på individen. Det ska vara lätt att mäta, ja, men det ska också hålla lagkraven. För är det så att vi inte tror på vår organisation? Eller hur är det? Det är individen som ska lyckas med skolan eller är det skolan som ska lyckas med individen? I det här dokumentet, nu går jag vidare här, står det också att vi ska stödja föräldraengagemanget. Och det är ju jättebra när man arbetar med barn att man ser en helhet kring hela barnet. Men jag skulle vilja påstå att det här är ganska gammaldags och inte alls så tidsenligt som våra moderna familjer ser ut idag. Det kan se helt annorlunda ut. Föräldrar är ju givetvis jätteviktiga, men vi vet också att det bara behövs en viktig vuxen för att rädda ett barn. Jag som liberal hade önskat ett betydligt mer modernt, riktat och förebyggande arbete i ett sånt här dokument. Tack. Tack för det. Ordet går till Eva Wallin, Utvecklingspartiet. Varsågod. Herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Vi i Utvecklingspartiet, Liberalerna, Kristdemokraterna, Miljöpartiet och Vänstern ställer oss inte bakom formuleringen och nummer 2 i förslag till beslut att välfärdspolicyn ska upphöra att gälla. Vårt förslag nummer 2 är istället att välfärdspolicyn ska beaktas och föras in i äldreomsorgs, funktionshinder och översiktsplanen så att de här blir starka, matnyttiga dokument som blir tydliga att följa. Det var bara ett år sedan vi tog beslut om välfärdspolicyn att den skulle gälla. Och vad jag vet och har fått höra så har den inte ens implementerats i verkligheten. Så därför vill vi inte att man skrotar den som har lagts ner så mycket arbete på i vår gamla välfärdsberedning. Tack. Vänta lite Eva. Är detta ett yrkande? Ja. Då vill vi få in det skriftligt, tack. Ja. Då ska Anders Holmenskjöld få nämna något om vad hjärtat är fullt. Varsågod. Tack för det, herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag vill rikta ett jättetack till beredningen. För jag tycker att det inte är så där det är inte för ofta vi får ett sånt här bra dokument tillbaka från en beredning. Men jag tycker ni har hittat liksom precis rätt nivå och gör det precis som kommunstyrelsens ordförande säger. Ger oss något riktigt bra verktyg att jobba vidare med nu ifrån kommunstyrelsens horisont. Jag tycker det är bra att ni etablerat några tydliga styrande principer och ni ligger liksom hela tiden på en bra övergripande nivå men pekar på lite nya angreppssätt. Och jag tycker det är precis så som en beredning ska jobba, för ofta finns risken att det blir för mycket eller för lite, men lagom tror jag på något sätt är bäst i det här. Sen återstår det ju väldigt mycket saker som ska komma på plats. Alltså de dokumenten som kommer i nästa nivå. Och det är då tjänstemännen kommer in. Och jag roar mig lite med att fråga lite grann hur man såg på det här. Och de tyckte att det här är ett jättebra dokument. Det här ger oss precis den typen av politisk vägledning som vi har efterfrågat.
Så när man hör det, man ser det, så är det ett riktigt nöje faktiskt att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag att det här antar vi. Tack. Tack för det. Och nästa talare är Patrik Renström, Centerpartiet. Varsågod. Presidie, fullmäktige och åhörare och tittare. Det finns en liten detalj här som kan vara bra att hålla med och hålla ordning på. Och det är det att det som vi kallar för program, det är ju egentligen, när jag tolkar det, så är det ju så att det betyder det är det som vi ska lyckas göra på de 4 år som vi har fått förtroendet att jobba. Det är det som är ett program. Planen är det som kommer ut när kommunstyrelsen tar hand om det, omvandlade till att det här ska det bli. Och utifrån just den här beskrivningen av ett program så är det väldigt viktigt att man sätter de här procentsiffrorna så att man kan börja se, når vi dit för att vi sa att vi skulle på 4 år? Eller ska vi fortsätta? För jag menar, alla har ju hela tiden, jag menar förra mandatperioden var man också överens om att visionen var att alla skulle kunna allt och vara jättebra. Men man kommer ju inte dit, utan vi måste ju gå tillbaka och börja om hela tiden. Och jag tror att det här låter lite lurigt när jag säger det. Men om man tar det tillbaka till att de mätbara målen, de gör att man kan se att man rör sig framåt i rätt riktning. Sen kan man välja en ny riktning nästa gång och så tar man sig mot den riktningens mål. Och det är det som vi håller på med här i fullmäktige. Vi bestämmer den riktning vi ska gå under en period. Och jag tror faktiskt det är så att en hel del av det jag läser här kan jag beskriva så som vi för några år sedan kallade allt för 2.0. Kommunen 2.0. Vi började i stort sett med de här kommunerna och hur de utvecklades från 1968 och framåt. Och så blir de väldigt mycket så att alla tar hand om allt. Och nu så inser vi att det är inte så att alla tar de hand om allt, utan det är så att tillsammans så tar vi hand om allt och vi försöker göra det samlat. Så när företagen är med här och deltar i det sociala arbetet så är det mycket bättre. Och när vi ser till att folk inte råkar bli bokförda som om de vore hemlösa för att de har bott kvar i den lägenhet de fick av socialen en gång i tiden när de behövde det. Jag menar, folk ska kunna stå på egna ben. Att få folk och elever och alla att stå på egna ben, det är där som vi har vårt samhälle. Det är då vi ska inte hjälpa dem som är svaga. Vi ska få dem att stå på egna ben och att de går själva. Annars faller det där curlingsamhället som inte funkade. Så just nu så är vi på väg åt ett mycket mer hälsosamt jobb. Visserligen får man ha en liberal inställning även om man är liberal och grön samtidigt. Och jag får säga att jag vet att vi måste ibland ifrågasätta för att komma framåt. Men jag tycker att just nu så är det jätteviktigt att vi når de delmål vi har satt. Och att det här programmet som vi har är bra för de 4 åren. Nu får vi faktiskt se till att följa upp det. För det är det som vi ska göra nu. Vi ska nå dit fram som vi har lovat. Och når vi inte så får vi skärpa så att vi kommer fram till de resultat vi har tänkt. Så tack så mycket för ordet. Tack för det. Och nästa talare är Miguel Odner, Socialdemokraterna, stryker sig. Och då går ordet till Ann-Kristin Engvall, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, herr ordförande och lyssnare och kommunfullmäktigeledamöter. Kerstin Pettersson nämnde inte att KD var med och skrev under det som Kerstin pratade om. Men Eva gjorde det. Jag vill bara poängtera att vi gjorde det. Och att vi även vill att den gamla välfärdsplanen ska tas med i det hela. Det var bara det jag ville. Tack för det. Och då går ordet till Hans Thorvald, Centerpartiet. Varsågod Hans. Ja, precis. Det är ett åhörare och fullmäktige. Jag satt ju också med när vi gjorde den här välfärdspolicyn. Och jag tycker det här programmet, alltså
det är väl svårt att komma igång med det där, vilket som är vilket och vilket som ska gälla när och var och hur, för att vi har ju ändrat namn på en hel del sånt där. Så jag måste ju säga att jag tycker att det här programmet är alldeles utmärkt. Jag tycker att det är kanonjobbat det med. Så att jag ser inga större skavanker med det. Jag tror inte att välfärdsplan eller välfärdspolicyn kommer försvinna, hoppas jag verkligen inte. Men det är ju så att nu när kommunstyrelsen ska in och göra planerna, det är ju då de ska titta på den gamla välfärdspolicy och så ta lärdomar av den och se att nu blir det en bra plan här liksom som får med policyns tankar också. Och har dessutom en liten sån där tanke på det där med att man vill att alla ska kunna allt, kan vara en liten fälla i sig faktiskt. Det är klart att vi vill att alla ska kunna allt. Men om man säger det så vet man också att vi når aldrig dit. Och då är risken att man glömmer bort, om man nu sätter den här, okej, 92% lägst, då har man någonting att mäta mot. Men om man aldrig sätter den någon gång så skriver man ju aldrig de 8%. Vad ska man göra med dem? De behöver ju ha stöd. De behöver ha hjälp för att komma med då. Men säger man att alla ska nå, då kan man ju vara nere på 60%. Och ändå tycker man att ja, det blev inte 100, men det blev någon annanstans. Men då har man inte greppet, vilka är det vi behöver stötta mer? Om man säger 92% och ser man okej, okay, klarar de sig, det är i varje fall lägst, kanske gärna. Och då kan man ju sätta in åtgärder för att man kommer till 93%, 94%, 95% fram igenom. Så det där med att alla ska kunna allt är faktiskt en liten fälla. Det kan bli en politisk fälla där plötsligt kanske bara är 50% som kan. Och då har vi kommit lite fel i våra möjligheter att mäta att vi går framåt. Tack. Tack för det. Ordet går till Gun-Marie Daun, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack herr ordförande, fullmäktigeledamöter, tittare och lyssnare. Förebyggande arbete är ju en av mina hjärtefrågor, har ju varit det sedan urminnes tider. Ursäkta. Jag hann inte hämta vatten innan fullmäktige. Inget kaffe heller, för jag hade så mycket att prata om. Och nu har jag ännu mer att prata om. Jag var ju tidigare ordförande för Folkhälsorådet. Nu har Miguel tagit över de flesta klubborna här i staden. Men tycker att mycket är väldigt, väldigt bra kring det förebyggande arbete som sker i folkhälsan. Och det här med samhällskontrakt. Miguel tog stafettpinnen och gick vidare. Och det har kommit väldigt, väldigt långt. Och det tycker jag är fantastiskt bra. Det jag gillar med den här nya planen är ju att man pratar innanförskap istället för utanförskap. Det har jag tagit till mig. Sen förstår jag argumenten för varför beredningen inte kan vara överens. Och det tycker jag är tråkigt. Jag beklagar det. Och det kanske hade behövts lite fler diskussioner och lite fler hänsynstagande, så kanske man hade nått i mål. Men välfärdspolicyn har ju många arbetat med under förra mandatperioden, under en lång period. Och jag förstår, oj, nu kommer, tack. Det krävs en kristdemokrat för att serva. I den nya planen så pratar man också om hedersrelaterat våld. Jag som kristdemokrat vill ju ha en plan mot hederskultur. När jag var sjuk i förra veckan så tog ni en plan mot våldsbejakande extremism och hur man ska arbeta förebyggande när det gäller det. Det finns ju väldigt, väldigt mycket att arbeta förebyggande med i vår kommun. Där blandar man äpplen och päron och man förstår inte det här med vad hederskultur är. Det är inte bara våld. Det är förtryck och den värsta graden är mord. Och det här förtrycket, det lever ju många av våra ungdomar med i våra skolor idag. När man inte får umgås med vem man vill, man får inte utbilda sig till det man vill. Och det drabbar både pojkar och flickor. Så att ska vi jobba förebyggande med social översiktsplan? Ska vi jobba förebyggande med en plan mot våldsbejakande extremism och så vidare? Så får man inte blanda äpplen och päron. Utan man måste ta reda på vad handlar det här om egentligen. Och Fredrik han skrev en anteckning till protokollet i kommunstyrelsen. Och jag hoppas att alla läser den protokollsanteckningen. För den är väldigt, väldigt tydlig och den beskriver vad det handlar om egentligen. Så blanda inte äpplen och päron i det fortsatta arbetet framåt. Utan ta tag i den problematik som finns i vår kommun. Och
Vi måste fortsätta att jobba förebyggande. Tack. Och en plan mot hederskultur vore på sin plats eller inbakat i något annat dokument där man tydliggör vad det verkligen handlar om. Tack. Tack för det. Då är det så att Britta skulle gärna vilja komma in och nämna någonting. Men hon är ju inte medlem i fullmäktige. Så då måste jag fråga fullmäktige om det är okej att Britta går in och gör det här. Men jag tänker vända på frågan och säga, är det någon som är däremot? Då går ordet till... Ja, varsågod. Ja, tack för förtroendet då, ordförande och åhörare och andra närvarande här. Jag vill bara understryka att jag förstår att jag har arbetat med välfärdspolicyn som till del är väldigt bra. Känns inte bra kanske att den, när den inte ens har kommit ut i verksamheten, att den skulle läggas på hyllan. Men jag vill understryka att vi i beslutet från beredningen sa att vi skulle ta, det fortsatta arbetet skulle ta välfärdspolicyn i beaktan. Och det vet ju du också, Eva, att vi tog med i beslutet. Men att låta många dokument gå som en ledning ut till våra tjänstemän är inte så lätt. Jag vet min gamla kollega Kalle Nordanstad i Mölndal, han rappade Mölndals 70 policies. Och det är lätt att vi har för många dokument. Så målet är naturligtvis att det som är relevant i välfärdspolicyn har arbetats in i programmet. Och det som är relevant för det fortsatta arbetet, eftersom jag menar att det finns många olika nivåer i detta dokument, inte bara som en policy utan också som en plan, kommer att användas även i planerna. Tack för det. Och då går ordet till Miguel Odner, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige, ledamöter. Och därmed så, utifrån de sagda orden, så får jag yrka avslag på det här tilläggsförslaget då. Utifrån att det redan i fullmäktiges underlag till beslut i beredningsskrivelsen faktiskt står att när kommunstyrelsen arbetar och författar planerna så ska välfärdspolicyns innehåll tas i akt. Tack för det. Nästa talare är Eva Wallin, Utvecklingspartiet. Varsågod. Herr ordförande och fullmäktige och åhörare. Ja, Britta, vi sa det, men vi ville i oppositionen ha med det i skrift. För att står det inte där som ett förslag till beslut, så var vi rädda för att det skulle komma bort i hanteringen och glömmas bort. Så det var därför vi ville ha det som en punkt. Tack. Tack för det. Gunn-Marie Dahl, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ordförande, ledamöter och alla som är med oss här ikväll. Jag har ett förslag. För att när man då ska utarbeta då en handlingsplan, så borde man ju ha en punkt 3. Att kommunstyrelsen får i uppdrag att utarbeta en handlingsplan utifrån program för social hållbarhet och välfärdspolicyn. Så det är mitt yrkande. Jag ska skriva ner det alldeles strax. Tack för det. Och ordet går till Kerstin Pettersson, Liberalerna. Varsågod. Tack, ordförande och fullmäktige. Ja, jag har en synpunkt på en felaktighet. Det står i texten att välfärdspolicyn ska beaktas. Men i beslutet så står det att den ska upphöra. Och då kan man inte ha med den i arbetet. Utan vårt, ja, det är Liberalernas uppfattning, Anders Holmenskjöld. Ja. Utan vi sa i beredningen, och det säger vi idag, och det sa Eva också, att vi vill ha med det i beslutet att välfärdspolicyn ska beaktas i arbetet med de tre planerna. Och det är UPs yrkande. Tack. Tack för det. En replik, Anders Holmenskjöld.
snälla Kerstin för att du var så vänlig att apostrofera mig så att jag fick svara. Nej, men det står ju faktiskt i dokumentet att innehållet ska beaktas. Det står i texten. Det är en väldig skillnad. Alltså det, vi, i det här beslutsförslaget, det är ju att det upphör så att säga att vara ett styrande dokument. Men på resan framåt så kan vi beakta det när vi skriver de andra underliggande dokumenten. Så tolkar jag detta och det tycker jag är helt i sin ordning och det är ungefär så vi brukar göra. Tack för det. Ordet går till Miguel Odner. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige, ledamöter. Och jag delar Anders Holmenskölds uppfattning att instruktionen i fullmäktiges beslut där beredningsunderlaget, beredningsskrivelsen är en del i beslutsunderlaget, så står det att kommunstyrelsen ska beakta innehållet i välfärdspolicyn. Vi kan inte ha två stycken policy eller två stycken program. Vi måste välja och därför så är jag jätteglad om jag inte har två likvärdiga, utan att man har ett huvuddokument och sen tittar man vad är det när vi tar fram hur vi ska jobba som vi kan ta ifrån det. Och jag är nöjd med liggande förslag och yrkar därmed också avslag på Gunn-Marie Downs tilläggspunkt. Något ordet till Victoria Dahlqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Så, ordförande, fullmäktige och åhörare. Vi kommer yrka bifall till förslaget idag. Nu har jag fått den här alldeles för högt upp. Ursäkta mig. Vi kommer yrka bifall till förslaget idag. Jag tycker att jag var själv med och gjorde det andra gamla programmet. Jag tycker det här är tydligt och i det stora hela tycker vi det att det är bra. Framförallt så tycker vi att det är bra att vi ska utvärdera lite mer. Vi har gjort väldigt mycket saker utan att utvärdera saker och ting, vad det har för effekt. Och då kan man inte komma framåt eller ändra sig om det är dåligt. Så tack beredningen för ert arbete och därmed yrkar jag bifall. Tack för det. Ordet går till Elisabeth Mattsson, gruppledare Liberalerna. Varsågod. Tack för det här ordförande och åhörare, fullmäktige. Det här är ju helt makabert. Jag kan inte förstå varför det ska vara några konstigheter. Om man tycker att kommunstyrelsen ska beakta en välfärdspolicy så ska det väl vara en välfärdspolicy som gäller. Den ska ju upphöra att gälla här idag enligt ert egna förslag. Så upphör den att gälla så är det väl ingenting att hänga upp på i det fortsatta arbetet. Precis som Miguel Lone säger, man måste välja, men man kan inte ha både och. Den kan inte både upphöra att gälla samt finnas kvar i något fortsatt arbete. Måste välja. Sen får jag säga det här med ett program. Jag tycker det är lite tråkigt att majoriteten har valt att ett helt år har det tagit att plocka fram detta. Och att man väljer också att inte ta med välfärdspolicyn som faktiskt är oerhört välgjord. Väldigt, väldigt snyggt gjord. Och eftersom ni ändå tycker att ni ska arbeta med det så kan man ju gå med på och jämka er med Eva Wallin och Gunn-Marie Down då. Som båda lägger ungefär samma sorts förslag. Möjligen så kan ni jämka er också. Skulle vara lämpligt. Jag tycker det är tråkigt att man inte kan se att man har stannat upp. Vi har en social översiktsplan. Man har inte lagt 2 sekunder på att uppdatera de siffrorna. Inte 2 sekunder på att uppdatera siffrorna i social översiktsplanen. Utan att man har väntat in det här. Varför då? Helt onödigt att vänta så länge. Siffrorna kan man ändå uppdatera som finns i sociala översiktsplanen. Och där också göra en handlingsplan vad man ska göra. Det är inte det att man inte vet vad som behöver göras. Jag tycker det är en väldigt tråkig inställning från majoriteten. Både det att man har suttit och väntat på detta programmet och att man dessutom ska desavera välfärdspolicyn som är mycket välskriven och mycket välgjord och tog lång tid att göra. Det är slarv med tid. Tack. Replik, Gunn-Marie Down. Varsågod. Tack herr ordförande, fullmäktigeledamöter och andra. Kommunstyrelsen lyder under fullmäktige. Och när vi ger uppdrag så ger vi uppdrag från fullmäktige till kommunstyrelsen. Och alla är ju överens om att kommunstyrelsen ska få i uppdrag att utarbeta en handlingsplan. Och när vi har tagit sådana här planer och när vi då som fullmäktigeförsamling har bestämt oss för att det ska utarbetas en handlingsplan, då har fullmäktigeförsamlingen gett kommunstyrelsen det uppdraget.
Och jag fattar inte varför vi ska frångå den principen i detta ärendet då. Så att mitt yrkande kvarstår att kommunstyrelsen får i uppdrag att utarbeta en handlingsplan utifrån plan för ökad social hållbarhet och välfärdspolicyn. Jag skrev där, Fredrik, jag hade för bråttom när jag skrev. Det ska stå välfärdspolicyn. Kan du justera det för mig? Tack. Ordet Anders Holmskjöld. Ja, okej, jag ger upp och försöker höja den här. Herr ordförande, fullmäktige åhörare. Jag tycker det är lite intressant när man pratar bara att ställa det ena dokumentet mot det andra. Alltså det hade ju varit intressant då mer att diskutera vad är det som inte finns med i beredningens förslag? Vad är det som behöver beaktas i det som eventuellt då har missats? Men den diskussionen förs ju inte. Det jag tycker är så bra med det här förslaget nu från beredningen, det är att de inte låser upp arbetssätt. Utan talar om tydligt liksom den politiska nivåns prioritering, styrande principer, vad man ska göra. Om jag då jämför det här lite grann med den här välfärdspolicyn så tycker jag att man är nere på en nästan handlingsplansnivå. Man talar om arbetssätt, man talar om hur man ska jobba, man talar om hur man ska jobba med personalen och att de ska ha rätt utbildning och att man ska ha årliga utvecklingssamtal med dem. Alltså det är saker som regleras i andra dokument för det första. Så det, och man talar om att man ska jobba enligt BBIC i socialtjänsten. Ja, det är ju någonting, ett arbetssätt som etablerat som Socialstyrelsen tog fram för säkert 2 decennier sedan. Och det är redan en etablerad metod. Så jobbar man inom alla socialtjänster i hela landet. Sådana saker tycker jag är onödigt att komma med ifrån den högsta politiska nivån. För det är redan etablerad arbetssätt. Möjligen så kanske man upprepar sånt i någon handlingsplan. När tjänstemännen svarar hur tar vi oss an den här uppgiften. Ja, vi kommer fortsätta jobba enligt den. Men vi måste ju också öppna upp för nya vägar, nya arbetssätt, nya tankar. Och här har vi då lämnat ett lite större utrymme då tycker jag för tjänstemännen att kunna ta ett omtag kring metodik och lite hur man ser på samverkan mellan olika delar där vi är involverade. Så jag tycker det här är jätteklokt och det är för mig den största skillnaden och det är därför jag inte heller riktigt kan jämföra de här dokumenten. Men jag förstår att det finns samma goda politiska ansats med det här. Jag förstår att ni vill väl med det här förslaget som ni har skrivit fram och att det syftar till ungefär samma saker. Och då tycker jag man ska vara så pass prestigelös att verkligen titta på det här. Ja, men det kanske finns några tankar som vi faktiskt inte har med här utifrån innehållet. Och då ska vi kunna vara så pass storsinta. Ja, men det är klart, det ska vi se till att det kommer med i handlingsplanen. Så ser jag på detta. Tack. Jag har därmed ordet går till Gun-Marie Daun, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack. Herr ordförande, fullmäktige, lyssnare. Jag har lyssnat nu på alla och har justerat mig något. För att det står ju då i handlingen att kommunstyrelsen ska utarbeta en handlingsplan. Och att man ska beakta välfärdspolicyn i det arbetet. Det finns ju redan, det har ju ni redan formulerat, majoriteten. Så att om man då har som punkt 2, ersätter punkt 2 med att kommunstyrelsen får i uppdrag att utarbeta en handlingsplan utifrån plan för ökad social hållbarhet där man också beaktar välfärdspolicyn. Så är det yrkandet lite jämkat. Och då kanske det kan gå igenom. För vi brukar faktiskt göra så, jag fattar inte. Vi brukar göra så att fullmäktigeförsamlingen ger kommunstyrelsen i uppdrag när kommunstyrelsen ska utarbeta en handlingsplan. Och klubbar vi nu igenom handlingsplanen för ökad social hållbarhet eller planen för ökad social hållbarhet här i fullmäktige som kommunstyrelsen nu ska jobba vidare med, då behöver alltså fullmäktige ge kommunstyrelsen det i uppdrag. Tack! Och då går ordet till Mona Haugland, Socialdemokraterna. Varsågod.
Jag tror att oppositionen också vill ha ajourneringen om man är ute. Så jag tänkte väl att för din skull så bifaller jag det i 5 minuter. Thank you.
Vi återupptar förhandlingarna och ordet går till Eva Wallin, Utvecklingspartiet. Varsågod. Herr ordförande, fullmäktige och åhörare. Vi tar tillbaka vårt yrkande och så ställer vi oss bakom Gunn-Maries yrkande och det gör även Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Liberalerna. Tack för det. Ordet går till Miguel Odner, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och ledamöter. Ja, när vi står fast vid våra avslagsyrkanden, även om man jämkar sig på oppositionssidan kring att man ska beakta den tidigare välfärdspolicyn. Fullmäktiges beslut innebär för mig som kommunstyrelsens ordförande men också ordförande i rådet för social hållbarhet och folkhälsa att jag kommer att ha folkhälsopolicyn bredvid mig. När vi går igenom, inte en handlingsplan, vi ska göra 4 handlingsplaner enligt det här förslaget till beslut. Och beakta innehållet. Men jag betackar mig för att ha 2 stycken nästan likvärdiga. Och jag respekterar så att säga beredningens uppdrag där det står tydligt att man ska ta vara på detta. Och det är också så att i punkt 9 i det här dokumentet så står det under levandegöra väldigt tydligt att programmet ska konkretiseras med planer kring olika områden såsom SÖPen, äldreplan, funktionshinder och trygg i Kungälv av kommunstyrelsen. Så fort bläcket torkrat på detta, om man inte ska fira jul möjligtvis, så startar arbetet och vi kommer att ha det dokumentet som vi ska beakta innehållet i och som i många delar är ett väldigt bra innehåll. Tack för det. Jag har inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Då finner jag att beslutet är uppdelat i 2 punkter och det är punkt 2 som vi har fått motförslag på från Gunn-Marie. Jag kommer läsa upp det förslaget som då även den andra oppositionen ställer sig bakom. Och det förslaget lyder: kommunstyrelsen får i uppdrag att utarbeta en handlingsplan utifrån plan för ökad social hållbarhet där man också beaktar välfärdspolicyn. Det är det förslaget är. Och då tittar vi för den första punkten. Det är, kan vi besluta 1 program för social hållbarhet med förvaltningens förslag på tillägg antas. Och sen har vi 2 förslag då. Det ena är kommunstyrelsens förslag som innebär att välfärdspolicyn upphör att gälla. Och det andra är det förslaget från Gunn-Marie Dan som jag läste upp. Så då frågar jag, är det kommunfullmäktiges mening att vi ska följa kommunstyrelsens förslag till beslut? Är det kommunfullmäktiges mening att vi ska följa Gunn-Marie Downs förslag? Ja. Jag finner att vi ska följa kommunstyrelsens förslag. Votering ska vi då genomföras och vi tar fram grejerna. Och de som röstar för kommunstyrelsens förslag röstar ja och de som röstar för Gunn-Marie Downs förslag röstar nej. Då finner jag att vi har beslutat enligt kommunstyrelsens förslag med 39 ja, 20 nej och ja, det var det. Så, då går vi till ärende 5. Det är svar på motion om efterrättsdag i skolan och ordet går till Anna Wedin, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, herr ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Det har varit en väldigt spännande resa att få förmånen att följa med den här motionen från det att den lämnade ungdomsfullmäktige och skolans önskemål mellan eleverna och hur den har behandlats i förvaltningen och vi har haft den i utskottet och hur den har sedan kommit hit tillbaka till fullmäktige. Det som inte riktigt framgår i handlingarna, det är den delen som har varit väldigt, väldigt positiv tycker jag. Det har varit att förvaltningen har verkligen jobbat med den här motionen. De har träffat motionären. De har i fullmäktige, ungdomsfullmäktige stått och haft en debatt och dialog med motionären och övriga elever som sitter med i ungdomsfullmäktige. Och motionären som har skrivit motionen är väldigt nöjd.
och har full förståelse för det svar som förvaltningen har lämnat. För att hon förstår komplexiteten i det hela och hur svårt det är att säga bara ja rätt upp och ner till det hon har skrivit. Vi yrkade i kommunstyrelsen på att motionen skulle bli besvarad. Och det vill jag yrka på även här idag. För motionen, ja, idag så pågår det olika matsvinsprojekt på lokal nivå. Och vi har matråd ute på våra skolor. Och matråden, de består ju av elever, lärare och måltidspersonal. Och det är genom matråden som man har möjlighet att påverka utbudet och maträtterna som serveras i skolan. Och att de här matråden finns är väldigt, väldigt viktiga för både eleverna, personalen, men också för måltidsservice. För det är här man kan utveckla måltiderna och få det att bli på det sätt som barnen, eleverna önskar så att de får en god och näringsrik kost i skolan. Så därför besvarad på motionen. Tack för det. Jag har inga talare fler på listan. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut är att motionen anses besvarad. Kan vi finna så? Då har vi svar på motionen angående FNs fördrag om kärnvapenförbud. Ordet är fritt. Ordet går till Henry Larsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Ordförande, fullmäktige, åhörare. Jag lämnade ju in en motion som löd att Kungälvs kommun stödjer och antar FNs fördrag om förbud mot kärnvapen. Den har avslagits med motiveringen att detta utgör en angelägenhet som staten exklusivt ska ha hand om. Och det ligger, förslaget ligger således utanför kommunens kompetensområde. Och det är också inte inom kommunens kompetensområde att uppmana regeringen att godkänna fördraget. Och det är grunden varför det har avslagits. Vänta lite Henry, den är inte avslagen. Det är det vi ska göra här om vi väljer att gå på kommunstyrelsens förslag. Jaha. Ja, det är därför den är uppe här nu, för att vi snart ska avslå den om man säger så då. Ja. Ja, okej. Men förslaget ligger i beslutet att man ska avslå motionen. Har jag tolkat rätt då? Därför så har jag tagit mig för att skriva en motion med lite, en redigerad motion som man kallar 2.0. Den innehåller i princip samma sak, men jag har tagit bort ett avsnitt. Henry. Vi måste hålla oss till det ärendet det rör sig om. Du är hjärtligt välkommen att lämna in en nästan exakt likadan motion. Men du kan inte ta den nu, utan då får du lämna in den så tar vi den på nästa. Jag tänker inte ta den nu heller. Bra, det lät som det. Så då. Mm. Men jag bara berättar att jag har tagit bort en bit utav förslaget. Och det gjorde jag därför att... vilket jag tycker är konstigt egentligen, att inte en kommun kan skriva och uppmana statsmakten att fatta ett beslut. Det måste väl ha skett hundratals, tusentals gånger att en kommun anmodar staten att ta ett visst beslut. Men jag har ju som sagt vikit ner mig i den frågan och tagit bort det. Och sen har jag istället skrivit en ny motion som jag alltså inte ska redovisa nu. Men jag har lämnat in den. Och jag emotser ett
ett beslut att den ska kunna antas. Den kommer väl upp på något fullmäktigemöte längre fram. Okej, tack. Tack för det. Och då går till Assar Wikse, Socialdemokraterna. Herr ordförande, fullmäktigeförsamlingen. Jag vill bara upplysa om att det redan finns en dom i detta i dessutom i, jag tror det är högsta förvaltningsdomstolen eller något sånt där, om att vi får inte fatta beslut där. För Uppsala kommun försökte göra just detta som motionen föreslår och det, vi får inte lov att göra det och det står också i tjänsteskrivelsen. Jag vill dock passa på att problematisera att kärnvapenhotet är riktigt fortfarande. USA förnyar sin kärnvapennational, det gör även Ryssland. Och att det kan vara mer relevant än vad vi kan tro. Men det är ingen kommunal angelägenhet i alla fall. Så bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Inga talare på listan, kan vi gå till beslut. Förslaget till beslut lyder: motionen angående FNs fördrag om förbud mot kärnvapen avslås. Kan vi fatta beslut i förslaget? Då har vi ärende 7. Och det kommer vi inleda med att kommundirektören drar vissa, ska vi säga, grundparametrar, om jag förstått det hela rätt. Så jag säger varsågod till Halle Lindqvist. Ordförande, presidiet, fullmäktige, församling, åhörare. Tack så mycket. Vi har en presentation här som jag och tekniska chefen kommer att göra en dragning utifrån de fakta som finns. Och så kan vi svara på frågorna. Jag lämnar ordet till Martin Hollets. Ja, hejsan. Martin Hollerts heter jag som sagt var och jobbar som teknisk chef. Jag ska dra lite grann om VA generellt, så det blir lite grann av en utbildning inledningsvis innan vi kommer in på själva sakfrågan här. Generellt gäller så här att en fastighet kan få sitt vatten eller avlopp på tre olika sätt. Så säger det vanliga sättet, om uttrycker sig så, kommunalt vatten och avlopp inom det kommunala verksamhetsområdet. Och som ni ser så är det så att säga, merparten av våra kommunmedborgare som får sitt vatten på det sättet. Vi har 5223 abonnemang och det växer på med fler abonnemang. Så det här är en rörlig siffra i sig. Då står kommunen för allt vad det gäller leveranser fram till en så kallad förbindelsepunkt. I allmänhet vid tomtgräns. Alternativ två, det är så att säga de här, att man har ett förening som då har ett verksamhetsområde för sig då, alltså utanför kommunens verksamhetsområde. De är anslutna till det kommunala nätet och vi har i dagsläget 183 sådana abonnemang eller föreningar, om man uttrycker det så. Och det rör ungefär 1845 fastigheter. Man har då som förening ett eget nät, en förbindelsepunkt och ett eget nät innanför den förbindelsepunkten. Och sen då finns det då ett enskilt avlopp och det är ju företrädesvis ute på landsbygden där man så att säga har eget vatten eller en egen anläggning. Ibland kan man även ha det i någon form av VA-förening också, men den är inte ansluten till det kommunala nätet.
Och lite bakgrund då när det gäller med VA-taxa. Man blandar ibland ihop de här begreppen, men vi pratar om anläggningstaxa som enkelt uttryckt är en anslutningsavgift som man betalar vid ett tillfälle. I allmänhet när man bygger ut ett område, ett verksamhetsområde, då lägger man en anläggningstaxa på det. Därutöver så har vi då den så att säga brukningstaxan som är den löpande kostnaden som vi så att säga debiterar de som är inne i eller som är anslutna till vårt VA-nät. Både föreningar och de som är innanför verksamhetsområde. Och den kan i sin tur då delas upp i en fast avgift som har vattenmätaren som grund och en rörlig avgift som har grunden i hur många kubikmeter som förbrukas. Och idag, det är den som är uppe idag egentligen, det är ju så att säga beslut om den här VA-taxan i sig. När vi har tittat på det här lite närmare, vi har ju haft ett uppdrag ifrån politiken om att hålla tillbaka taxan så mycket det går. Alltså de ökningar som vi ser framöver. Många av ökningarna är ju hänförliga till att vi har gjort kraftiga investeringar inom VA-området. Till exempel då att vi byggt ett nytt vattenverk, men också då överföringsledningar och verk som i sig då är dyra. Men då har vi gjort en analys och tittat på och konstaterat att de här olika fastigheterna som finns, om de finns innanför en förening eller om de finns i det så att säga, kommunala verksamhetsområdet, betalar väldigt olika i sin avgift. Jag ska gå in och titta närmare på det sen när jag visar några exempel här sen på hur det ser ut. Så förvaltningens förslag när det gäller ny taxa har inneburit att vi föreslår att man ska bredda så att säga, taxebasen, det vill säga att mätaravgiften som varje förening betalar ersätts av en fast avgift per ansluten fastighet i respektive förening. I övrigt så föreslår vi att brukningstaxan totalt sett ska höjas med 5%. Och sen ser ni att det är lite skillnad då. Man höjer den fasta avgiften med 5% och den rörliga 7%. Man strävar efter att den fasta och rörliga avgiften ska utgöra ungefär 50% vardera. Och i och med att det är lite obalanser i det här så får man ibland föreslå justeringar i procentsatserna åt ett eller annat håll. Anläggningstaxan som jag beskrev förut då, den föreslås vara oförändrad. När man tittar på de här föreningarna då, 183 stycken, så har vi väldigt många olika typer av föreningar. Framförallt då är det storleken och vad det är för tjänster man köper utav oss som varierar. Så jag tar några exempel då med föreningar som har både dricksvatten och avlopp. Vi har så att säga tre tjänster, dricksvatten, avlopp och dagvatten. När det gäller dagvatten så är det bara en enda förening som har det, så det ser jag nästan som ett undantag, så det kommer nog inte beröra något större här. Men om vi tar då ett exempel här med en förening med 70 fastigheter anslutna och de har både dricksvatten och avlopp. Jag ska inte gå igenom de här siffrorna i detalj, men jag vill att ni ska titta på några av de här siffrorna lite mer ändå. De betalar idag en fast avgift som är 60 000. Och utslaget då på de 70 fastigheterna så blir det då 72 kronor per månad i fast avgift. Hade den här bostadsområdet legat i ett verksamhetsområde så hade de betalat 501 kronor. Och det här är alltså baserat på 2019 års taxa. Det här är det som de fastighetsägare som har sin villa eller bostad ansluten till det kommunala verksamhetsområdet betalar idag. Och som ni ser, differensen är 429 kronor per månad. Du ser, nästa exempel, då har vi tagit ett exempel med en betydligt mindre förening. De här föreningarna varierar i storlek ifrån föreningar som har en 4-5 fastigheter anslutna
till föreningar på över 200 fastighetsägare. Så att det är stor variation i dem, det ska man komma ihåg också. I det här exemplet så har vi räknat då på en förening, eller tittat på en förening som har 9 anslutna fastigheter, återigen då med både dricksvatten och avlopp. Här är differensen något mindre. Den fasta avgiften är naturligtvis samma i det här exemplet, i de här 501. Och man betalar då 312 kronor mindre än ett motsvarande hushåll inom det kommunala verksamhetsområdet. Samma exempel här då med 100 fastighetsägare anslutna till en förening som enbart har dricksvatten. Då är differensen 218 kronor. Exempel med 25 fastigheter anslutna till enbart spillvatten, alltså avloppsvattnet. Här är differensen 211 kronor. Som ni ser så varierar det lite grann. Om man då ska titta på den här förändringen, så den här siffran som jag visade lite grann kort här inledningsvis, de här 60 000 i fast avgift, den tar vi ju inte ut två gånger, utan när man tittar på hur den enskilda föreningen ska räkna fram vad det innebär för dem, så är det så här följande ekvation som man kan tillämpa. Där vi har så att säga tagit upp då exemplet då med de här 70 fastigheterna som jag inledde med, att de har båda nyttigheterna. 70 fastigheter gånger den fasta avgiften minus de här 60 000 i den fasta avgiften, det avgår ju då naturligtvis, och sen då utslaget per fastighet. Och då får man så att säga ett pris utslaget per fastighet. Det har cirkulerat lite olika siffror. Och det är svårt att vara tydligare eftersom vi vet ju inte varje enskild fastighet, varje enskild förening har lite olika innehåll. Jag ska inte gå igenom de här i detalj, de är mera med för att om vi ska distribuera den här presentationen längre fram, så finns det med så att säga för de här olika föreningarna. Här är den med 100 anslutna, och det var väl enbart vatten där och enbart avlopp där. De här exemplen inkluderar naturligtvis inte föreningarnas kostnader för drift av det egna nätet. Och det är väl där som mycket av diskussionen har kommit att handla om. Vi hade ett möte här igår och jag pratade med en del av föreningarna, och man kan säga mycket om de olika driftskostnaderna, men det verkar som det nästan inte är likadant i två föreningar. Men jag är helt medveten om att det finns kostnader så här bortanför den här leveranspunkten som vi har. När man tittar på det här och ska göra någon form av jämförelse, då får man borra ner sig ganska rejält i de här bitarna. Men vi erbjuder ett alternativ. Och det alternativet är att vi erbjuder oss, alltså som kommun, att överta driftskostnader och överta de här näten. Vi ligger i dagsläget i så att säga diskussioner med 3 föreningar som vill låta kommunen överta ansvaret för sitt lokala nät. Och det går till då så att man kommer överens om det här. Man tittar på vad är det för status som anläggningen har. Hur gammal är den? Hur är funktionaliteten? Vad håller den för standard? Vad krävs för att vi ska göra för investeringar för att den ska hålla en godtagbar kommunal standard? Och så vidare. Och inte minst så involverar det Lantmäteriet. För det är ju så att Lantmäteriet har varit med och bildat de här föreningarna en gång i tiden. Då är det Lantmäteriet som också måste upplösa dem. Däremot vill jag också förtydliga att i samband med detta så kräver vi inte att fastigheterna betalar någon ny anläggningsavgift. Vi ser dem som redan anslutna i just det här fallet. Så för att sammanfatta. Förslaget innebär att mätavgiften för varje förening betalas ersätts med en fast avgift per ansluten fastighet i respektive förening. Och brukningstaxan föreslås höjas med 5% 2020. Uppdelat då på med olika. Och anläggningstaxan ingen förändring. Återigen, det här är förvaltningens förslag. Och det räcker så, tror jag. Tack för det. Du var också nöjd, Talle. Då går ordet till Miguel Ordner. Varsågod.
Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och ledamöter. Ja, det här med VA-taxa är ju naturligtvis något som berör de allra flesta i kommunen på olika sätt. Och det är också någonting som är av nöd att man har hög kvalitet på och att man finansierar tillsammans. Och att man egentligen bara liksom gör, för det är en egen, ett eget kollektiv. Och det är ingen normal fråga som vi brukar ibland vara oense i politiken, utan vi kan se att resan till dagens beslut har börjat i september enligt en fullmäktigeberedning som i politisk enighet sa att nej, det är dags att vi också tittar på alla delar i kommunen om hur vi kan vara med och bära så skäligt som möjligt. Och där tog man fram här i fullmäktigeberedningen att den fasta delen av brukningsavgiften tas ut av varje fastighet som ingår i en förening gällande VA-taxa. Det gjorde man i september. Och sen fortsätter det med oktober och november, och vi beslutar här enhälligt alla partier den 13 november om att den fasta brukningsavgiften tas ut av varje fastighet som ingår i en förening enligt gällande taxa, som också då var 500 kronor. Och när det är december den 5 så får vi en återremiss för att utreda konsekvenserna med föreningarna, och sen dess har frågan varit ganska het för många av oss. Och igår hade vi ett möte med föreningarna, som sagt, och jag har suttit och träffat flera föreningar och vet ungefär hur upprörda och hur ledsna och hur missinformerade de känner sig. De här slitvargarna som organiserar sig i föreningsstyrelser och går ut mitt i natten och fixar när det inte funkar, och ja, har ordnat och fixat och gjort detta väldigt, väldigt bra i vår kommun. Och naturligtvis har man gjort det för att hålla ner kostnaderna. Och så kommer vi och säger sen att nej, men vi vill nog i våra avtal se till så att alla är med. Så att man även möter den här kostnaden en villa har i stan här på 11 000. Och så har man inte fått information av beredningen. Även om vi anslår som man gör när man höjer taxorna för bilar eller sänker ersättningarna till föreningar, så är det offentligt. Så har inte vi politiskt informerat föreningarna. Vi har inte skickat ut i god tid, tycker jag. Det kunde man ha gjort när vi ändå har avtal. Det var jag om ursäkt för igår, och det gör jag också till de som lyssnar nu. Där kunde vi gjort detta bättre. Och det var tydligt att man kände sig lite lurad, och så i de här delarna. Och så ska det inte vara när vi försöker följa lagen att så skäligt och rättvist som möjligt göra en hållbar finansiering. Varför gör vi detta då i kommunstyrelsen? Ja, det finns ett antal skäl. Det handlar om någonting vi kom överens om i kommunen för över 10 år sedan. Det handlar om miljön, att man ska kunna bygga om och till sitt hus där ute. Att det här kollektivet ska bära sina egna kostnader. Att det ska vara skäligt och rättvist. Och i den här frågan som vi alla pratar om nu då, att man har haft en lägre brukningsavgift, man har haft en lägre kostnad för anslutning. Och då har vi funderat på hur kan vi möta detta? Och då fattade vi ett beslut i kommunstyrelsen som innebär att vi vill ha en brukningsavgift enligt gällande taxa till föreningsanslutna bostadsbebyggda fastigheter som använder kommunalt vatten och avlopp. Kommunen ska erbjuda samtliga föreningar att mot särskilt avtal fakturera varje enskild bebyggd fastighet för att eliminera ökad administration och likviditetsproblem för föreningarna. De föreningar som tecknar sådant avtal erhåller också en reduktion på den fasta brukningsavgiften med 20%. Därför att de har andelstal. Och det blir ju ganska tokigt om den som bor längst bak där får mer än de här 500 och så vidare. Och vi vet också att de får problem. De är inte riktigt jämförbara. Därför la vi också in 20% som en slags schablon. Efter vi har träffat de här föreningarna igår så känner vi att det räcker inte hela vägen. Vi behöver pausa det här beslutet. Den här delen av beslutet. Fullmäktige måste, då vi har underskott i kommunens samlade VA-system och använder fonderade medel, idag fatta beslut om de övriga 5% och de rörliga 7%. Det måste vi göra. Men den här delen som rör de här villorna i föreningarna, det ger vi idag i den gula texten ett tillägg från kommunstyrelsens beslut utifrån gårdagens dialog med de här engagerade människorna och medborgarna. Så ger vi vårt förslag att vi ger kommunstyrelsen i uppdrag att kunna justera det här förslaget i punkt 3 helt enkelt. Och man får delegation på att göra det.
och det ska ske första kvartalet 2020. Och det ska vara en dialog med föreningarna och man ska försöka komma överens med dem, eller som de sa, utse en grupp igår. Och man ska revidera avtal, och vill man bli övertagen som förening av kommunen, då ska vi inte vara tveksamma som vi var igår kväll. Vi ska välkomna, vi ska ta emot de föreningarna som vill ansluta sig systemet. Det innebär också rent praktiskt att vi kommer inte att fakturera den här delen förrän vi har träffat föreningarna, för vi har pratat med dem. Vi förstår att det här är olika. Det finns utrymme i lagtexten att beakta också de delarna. Så att här får styrelsen ett förslag till delegation, en rejäl dialog med föreningarna, se över gamla avtal, titta på hur vi kan mötas i detta. Men någonstans måste vi, och det var tydligt från väldigt många av dem vi mötte igår, vi är beredda att betala. Men vi vill inte bli behandlade så här. Och därför så pausar vi den här delen. Vi sätter den i seriösa samtal med de här ledarna i de olika föreningarna. Går igenom formalia och faktureringar. Och fattar beslut i kommunstyrelsen och kommer tillbaka innan sommaren. Yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag med det här gula tillägget idag. Tack för det. Och då går ordet till Anders Holmenskjöld, Moderaterna. Varsågod. Ja, herr ordförande, fullmäktige, åhörare. Ja, det här är ju en fråga som hållit på väldigt länge. Alltså det här uppdraget till beredningen, det fick de ju nästan för ett år sedan, och sen så har det rullat på. Och jag tror, för man ska kunna förklara det här, så var ju liksom ansatsen då politiskt att man ville ha incitamentet på att fler ska ansluta sig till riktiga avlopp och lösa det. Komma till rätta med de ålägganden som vi har ifrån länsstyrelsen och så. Så vi har ett bra tempo. Och då har ju beredningen kommit med ett förslag då att håll nere då på anslutningsavgifterna. För det var ju där vi hade de stora protesterna för ett år sedan. De nya områdena utanför Kärna som det var då. Och då har man ju så att säga liksom tagit bort en parameter som är rätt så viktig i liksom totalekonomin. Och sen så har det här rullat på. Sen kommer till nästa instans och då tycker man att tomtutavgifterna är ju inte heller bra. Så plockar man bort den och så återstår färre. Men det som är viktigt, det är ju att vi alla liksom inser, oavsett vilken typ av konsument man är, och om man är föreningsansluten eller om man finns i kommunalt verksamhetsområde, det är att vi har gemensamt en kostnad för en central infrastruktur. Och den har ju nu fullmäktige sagt att den ska vi dela lika. Men det som vi har lärt oss här sista dagarna efter den här intensiva debatten som vi har haft med otroligt många föreningar som vi har träffat lite strövvis. En del har vi pratat med på telefon och en del de skickar mejl. Det är ju liksom att man vill inte ha den där känslan att man är med och betalar någonting två gånger. Och det vill ju inte vi heller, utan vi är väldigt noga med att det är till det här gemensamma, alltså vattenverket och de här stora överföringsledningarna, tills man sen kommer in i om det är ett verksamhetsområde eller ett föreningsområde. Det är där det ska vara lika. Så jag tycker att det här är det bästa som går att göra nu. Jag tycker det är klokt och hoppas att det blir en bra process här under ett antal månader, och att vi kommer fram till någonting och att vi har ungefär samma bild. Och sen att kommunen är behjälplig om det är föreningar som önskar att lägga över driften på kommunen, att vi hittar en process som underlättar och går fort. Jag vet att det är rätt så ansträngt hos Lantmäteriet sådär. Men vi ska göra vad vi kan i så fall. Jag yrkar också bifall till kommunstyrelsens förslag och det här gula tillägget. Tack för det, och ordet går till Patrik Renström, Centerpartiet. Presidie, fullmäktige, åhörare och tittare. Jag tillhör den där beredningen som fattade beslut om det här i full enighet. Och då vill jag ju lyfta fram att det som vi diskuterade när vi satt i den beredningen, det var inte, vi missade att det blev som det blev. Och därför var vi alltså inte eniga alls i sak.
och vi fick en presentation av hur dyrt det skulle vara att ansluta och göra den här när kommunen tar över driften av den här ledningen som föreningen äger. När det var en situation där det var ett verksamhetsområde som en förening byggde ut. Då fick vi reda på att det här var hopplöst dyrt. Om de fick hela anläggningen gratis så var de tvungna att sätta upp en jättestor avskrivning. De var tvungna att lägga in en fiktiv kostnad om vi hade gjort den billigare. Och det här låter ju jättekonstigt. Och jag förstår om inte ni begriper riktigt vad det betyder. Men om man själv då har varit ute och gjort sin anläggning, sett till att den är billig, så vet man ju att vad är det konstiga med att vi alltid lyckas gräva billigare? Ja, det är ju så att om kommunen skulle vara så att de kunde lägga ner avloppet där var man är. Så, och det var billigare, då hade vi låtit dem göra det. Men när man då oftast slår den här kostnaden ganska rejält. Men vi har ju fortfarande haft en kostnad. Vi har ett ansvar för en pumpstation. Vi har ansvar för allt det som ligger nedgrävt. Och det är ju först nu här som man säger att vi är beredda att ta över det här och ta en diskussion om det. Och då börjar det bli någorlunda jämnt. Då finns det en möjlighet till att det här kan bli jämnt. Men jag är lite tveksam för jag hör två kommunalråd som är väldigt överens. Och jag vet inte riktigt vad som har hänt med våran ordförande i beredningen för samhälle och utveckling. Men hon kunde tydligen inte vara här idag. Och jag har inte hört någon anledning till det i förväg. Men vi landar ändå i det här att det är en jätteskillnad om man har ett par kilometer ledning som man tar hand om. Man har en pump som man tar hand om. Men om det här då blir så att det här tar kommunen hand om och det är då blir det ju plötsligt okej att betala lika. Men jag får en känsla av att det tyvärr inte har varit där som vi började diskussionen. Diskussionen har börjat på ett helt annat ställe. Och vi var väldigt upprörda över att så som alla kostnaderna fördelade sig så blev det en obalans som vi såg. En obalans mellan hur stora anslutningsavgifterna ska vara när man blandar in tomtstorleken när vi är ute på landsbygden där vi har våra gamla sommarstugsområden, de har 2-3 tusen kvadratmeter tomt. Och där, när vi gör en detaljplan på det så får vi inte ens en gång dela upp det i färre tomter. Det vill säga, det här är en lokal straffskatt för att man bor på landet i en sommarstugetomt på ett par hundratusen kronor. Det var ju så som vi fick börja. Det var det vi höll på att diskutera det. Och när vi hade hållit på att diskutera det tillräckligt länge så var den här lilla delen med frågan om de här 500 kronorna. Och det var väl självklart att om kommunen tog över och gjorde hela, men att det var en förening som levererade. Ja, det är klart att kommunen skulle få lov att ta ut de 500 kronorna. Men man glömde nog berätta att man tänkte ta ut den av de andra. Och det här är, jag tycks vara enda personen som får lov att vara här idag, eller är här idag i alla fall, från den beredningen. Så jag vill påstå att det viktiga är att om vi nu lämnar över till kommunstyrelsen och sköter det så vill jag hemskt gärna att det är på den här fair deal. Och jag tror att vi är på väg åt det hållet, men det ska vara en äkta del. Men framförallt så finns det en grundläggande sak och det är det att när man ligger bland de högsta taxorna i landet så är det jätteviktigt att se till att inte kostnaderna glider uppåt. För att det är det vi har sett när vi har varit föreningar, att vi har alltid kunnat slå det kommunala. När vi gräver vatten i min egen förening så fick vi det för 50 000 kronor per fastighet istället för de kanske 200 000 som, ja, jag kommer inte ihåg siffran. Men vi såg att vi gjorde det billigare och vi undrar varför vi som amatörer alltid är billigare. Det är en stående fråga som här ska vi ju beskatta oss själva. Nu har min tid tagit slut här så jag kommer tillbaka. Och jag såg inte att Ilona var apostroferad så vi stryker henne och ordet går till Ove Viktorsson. Varsågod. Jag uppfattar inte så. Ove, varsågod. Fullmäktige, ordförande, åhörare. Jag kan ju säga att jag är en av de få som inte överhuvudtaget är jävig i den här frågan. Jag bor i det här området, den lilla blåa gruppen längst bort med eget vatten och eget avlopp.
Min ingång i det här har varit hela tiden att den här taxan ska vara rättvis. Det är ett jättejobb. Jag tittar nu, jag skrev första förslaget till yrkande den 4 december. Jag tror det var då det small igång. Jag skrev en direkt på kvällen. Sen har vi skrivit om det här gång på gång och kommit längre och längre framåt. Och nu är det ganska hyfsat skrivning idag. Så därför så yrkar jag bifall till den skrivningen som ligger. Med det gula tilläggsförslaget där så får vi möjlighet att jobba vidare med den här. Så vi kommer fram till en lösning. För det är ett par delar i detta som är väldigt viktigt att det tas. Och precis som Miguel sa förut, många av besluten är tagna redan innan i det här. Sen kan jag känna själv att jag hade ju hellre sett att man hade tagit ut mycket större del på vattnet. Men det får vi titta på framöver. Kubikmeterpriset på vattnet, för att det hade blivit rättvisast oavsett om det är hyresrätt, bostadsrätt, föreningsbygge eller en vanlig villa. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag med våra tilläggsyrkande från Kungälvs region idag. Tack. Då går ordet till Gunn-Marie Daun, Kristdemokraterna, varsågod. Tackar ordförande fullmäktige. Jaha, Miguel. Du passar dig att ge kommunstyrelsen i uppdrag. Men inte i andra ärenden. Majoriteten gör som den vill. Ni är stora och starka. Så är det. Orsaken till att jag begärde ordet är att jag vill begära ajournering. Och jag vill att Fredrik mejlar ut tilläggsyrkandet till samtliga fullmäktigeledamöter. Vi behöver prata i några minuter innan vi fortsätter. Tack. Tack för ja, det är en ajournering begärd och vi börjar med 5 minuter och se om det håller.
Så där, då återupptar vi förhandlingarna. Men innan vi gör det så har jag lite information. Det är så att bilderna, de här med uträkningarna, har man, finns det de som önskar att få ta del av. Naturligtvis kan man se på filmvisningen av oss. Men de kommer också läggas ut på hemsidan, så de finns där i morgon senast. För det var någon som frågade efter dem. Jag tror det var utav åskådarna. Vi går vidare och då går ordet till Elisabeth Mattsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för det här, ordförande och ledamöter. Ja, finns det någon här inne överhuvudtaget som tycker det här är ett roligt beslut att ta? Nej. Finns det någon här inne som inte berörs? Nej, det gör det faktiskt inte. Och finns det någon här inne som med säkerhet kan svara på att det här inte kommer att slå hårt mot enskilda individer? Nej, det gör det inte heller. Men trots allt detta så finns det några här som lyssnat på protester och adekvata påpekanden från föreningarna och dess representanter i VA-kollektivet. Och trots det så försöker man trycka igenom ett förslag här i fullmäktige idag. Frågan är ju varför. Det behövs inte göras på detta sättet. Och till representanter här för VA-föreningarna idag. Jag är hemskt ledsen att ni har varit så dåligt informerade. Det håller jag med Miguel Oden om, att det kan man gott be om ursäkt för. Sanningen är ju den att trots att vi sitter här och har, tycker faktiskt, samlat gedigna kunskaper, så allting begriper vi oss inte på. Och är vi då inte insatta i en förening själva med VA-kollektiv, så blir det svårare att förstå. Förvaltningen gör en dragning här och den ter sig tämligen enkel, men det är den inte. Och det är faktiskt så att vi i detta beslutet behöver ha föreningarna och dess representanter till hjälp för att vi ska kunna bli någorlunda överens. Vi i oppositionen vill ha en återremiss idag. Dels för att vi tycker att det är på sin plats att när vi ber om ursäkt att vi har brustit i information, att vi faktiskt tar en vända till och har en dialog med föreningarna innan vi tar detta beslutet. Hur bra detta än är må vara som majoriteten lägger här idag. Sen tycker jag att det är märkligt att majoriteten tycker att det här är ett berett ärende. Det är inte kommunstyrelsens jobb att bestämma lite hur de vill med avgifter. Det står så här: med möjlighet till justering av fasta avgifter i punkten 3 ges kommunstyrelsen i delegation att uppdra under första kvartalet för en dialog med VA-föreningar och möjligt komma överens med nya avtal, reglerade avtal och taxor. Det är fullmäktige som beslutar om taxor. Det är fullmäktige som bestämmer vilka taxor vi ska ha i denna kommunen. Det är inte något vi kan delegera till kommunstyrelsen. Så för oss i oppositionen är det väldigt märkligt att man inte kan tänka sig att gå på en återremiss och ta detta en vända till. En återremiss där man faktiskt ser över precis det som majoriteten själva skrivit. Det vill säga avtal och speciella taxer som skulle kunna vara en form av reduktion. Dels så anser vi att det är det enda sättet att göra det på. Därför att annars så ska det anses vara oberett ärende. Och jag uppmanar, om det skulle gå igenom här idag, föreningen och dess medlemmar att överklaga detta beslut på den grund att det inte är berett. I så fall. Men jag hoppas majoriteten tar sitt förnuft i fånga och kan se det. Det är ett uppdrag med att det ska då ses över avtal. Ungefär samma lydelse som majoriteten har här. Inte riktigt, för den är mycket kortare. Och att man under tiden också, kommunstyrelsen ska se till att förvaltningen för en dialog med föreningarna under tiden. Det är vårt förslag här idag. Tack. Tack för det, och ordet går till Ilona Wern, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack. Då börjar jag om från början. Herr ordförande och fullmäktigeledamöter och ni som lyssnar. Jag är med i beredningen och jag vill egentligen dra ut lite grann av det som Patrik sade. Det kanske vi har passerat lite grann i debatten, men jag tycker ändå det är viktigt, för vi är några som saknas här från beredningen idag. Jag håller med Fredrik, eller Patrik, i mångt och mycket. Vi har varit i beredningen överens i de frågor vi har diskuterat. Och det är helt riktigt, det var så vi började. Tomtstorlekar...
Det skulle slå konstigt och i många gånger orättvist beroende på om det är en stor eller en kortare eller lång tomt. Och vi har diskuterat mycket detta fram och tillbaka och vi har varit i beredningen fullständigt eniga i många frågor. De flesta frågor som vi faktiskt har diskuterat. Vi har sagt att vi vill ha en alternativ utbyggnadsmodell för vattenkollektivet. Vi ska inte tillämpa LO och LUF i den här alternativa byggnadsmodellen för vatten. Och vi ska också se positivt på föreningsutbyggnad. Något som faktiskt inte var skrivet innan. Så vi har tittat mycket på de här policydokumenterna. Taxor. Specifika taxor har vi inte diskuterat. Det är möjligt att vi skulle kunna ha gjort det och kanske borde ha gjort det. Men det är ingenting som vi har diskuterat. Och så som jag uppfattar det så är det inte heller det som beredningen beslutar om. Eller ta fram specifika taxor. Det var egentligen detta som jag ville tillägga. Tack så mycket. Tack för det. Patrik Renström, Centerpartiet. Varsågod. Presidie, fullmäktige, lyssnare, åhörare och VA-föreningar får man säga idag också. Då. Det är, förra gången så var det så att då ägnade min tid att just tala om beredningens roll i det här. Eftersom jag tycker att det var en stor vinkling mot att vi skulle haft hand om att rätta till de här taxorna. Vårt syfte är ju att jobba med de frågorna som har att göra med den långsiktigheten över en mandatperiod. Och det är det vi säger att vi tycker att det är viktigt att de här ideella krafterna som vi har behålls och får vara aktiva och fungera bra. Och jag vill påstå att nu när vi har skrivit det som är den gula texten som jag i princip beskriver som det som man från oppositionen nu vill ha. Det vill säga att man lämnar över till kommunstyrelsen. Sen så är det ju skillnaden här att det finns en definitionsskillnad som jag låter bli att gå in på. Men jag tycker att jag har ett starkt förtroende för att våra två kommunalråd och beredningen och kommunstyrelsen jobbar på ett sådant sätt så att de proffsigt sköter det som vi har kommit fram till. Och jag ser ju hur mycket man har flyttat positionerna. Förstått föreningarnas funktion i det här. Och jag tror att med den gula tillägget nu när ni har fått läsa det så det betyder egentligen att det är en förtroendefråga att lämna över det till dem. Och vi får en återkoppling till fullmäktige här så småningom. Jag hade önskat att vi hade kunnat komma ännu tydligare och längre, men vi är det som vi egentligen landar i. Det är ju det här att hur har vi sett på det här ansvaret för den här ledningen som föreningen har. Det är en privat egendom som vi gemensamt äger tillsammans i en förening. Och nu när det börjar komma förslag om att man ska ta över dem och göra det, då kan det vara en helt annan sak att diskutera. Och jag tycker att föreningarna borde förstås ha blivit kontaktade för att det är ett civilrättsligt avtal. Det tar lång tid att göra om dem. Alltså behöver man ha en god framförhållning och jag tycker det här har man varit lite slarvig. Och jag tror att det är så att allt grundar sig i en liten VA-lagen säger egentligen att det här med att man sköter VA tillsammans i en förening, det är mindre och mindre accepterat i Sverige. Men det som är det intressanta med föreningarna, att det här följer egentligen väldigt mycket av den grundläggande principen för vår demokrati, att det är medborgarna som beskattar sig själva. Och om det här ska fortgå, för det är ju så att genom att ha en objektiv bedömning av vad det här är för arbetsinsats så kan vi alltså bedöma om de här kostnaderna är rätt. Annat fall måste vi bara acceptera dem rakt av. Och det är där jag säger att varje gång jag har varit i föreningarna så har vi faktiskt lyckats syna och visa på bättre lösningar. Och det är det som jag tycker är det intressanta här. Att de ideella krafterna, precis på samma sätt som när idrotten gör det, så för dem framåt någonting annat än bara det där vanliga. Så att jag känner att
Jag vill hemskt gärna att kommunstyrelsen tar sig an där och att vår förvaltning tar en debatt, men att man har full respekt för att det är privat egendom vi talar om och att det här ska skötas utifrån att det är så det var när det började. Det började för normalt sett med sommarstugeföreningar som har skött sina grejer i många år. Vi är vana att sköta en väldig massa saker gemensamt ute i föreningarna. Och det här är nog den största föreningsverksamheten som vi har i kommunen. Jag tror inte det är många som begriper hur mycket vi håller på. Ändå så är det så att jag bifaller förslaget så som det är ifrån majoriteten. Men jag förutsätter att våra representanter i kommunstyrelsen genomför så att vi får en rättvis bedömning och att vi tar med aspekten att det här är väldigt nyttigt för kommunen. Vi kommer inte till att kunna hålla samma utbyggnadstakt som vi har haft. Och vi kommer aldrig till att kunna få upp den takt vi har önskat sedan länge. Och det är där föreningarna behövs. Tack för det. Och innan vi går vidare på talarordningen så ska vi först avgöra om den här frågan ska avgöras i Dalen ska återremitteras. Jag kommer att läsa upp Elisabeth Mattssons förslag till återremiss och den lyder: ärendet återremitteras med uppdrag till kommunstyrelsen att se över avgifter och avtal för VA-föreningar. Två, kommunstyrelsen ska uppdra åt förvaltningen för en dialog med representanter för VA-föreningar under arbetets gång. Är det fullmäktiges mening att vi ska avgöra ärendet idag? Ja! Är det fullmäktiges ärende att vi ska återremittera det? Ja! Jag finner att vi ska avgöra ärendet idag. Voteringen begärd och ska verkställas. De som vill att ärendet avgörs idag röstar ja. De som vill återremittera röstar nej. Har någon gått in istället för Victoria? Ja, det ersättade ingen gått in där. Så. Nej, hon gick in. Ja, det vet inte jag. Ja. Ja. Får jag siffrorna? Jag finner att vi ska avgöra ärendet idag med siffrorna 31 ja och 28 nej. Och ordet går till Matilda Jansson, Liberalerna. Varsågod. Ja, ordförande, ledamöter, tittare och åhörare. Jag förstår att majoriteten är väldigt angelägen om att klubba igenom det här fort. Men demokrati måste ju få ta tid. Jag förstår ju att det här extra fullmäktige det kostar pengar, men i våran stora budget så vad kostar det inte om vi fattar fel beslut? Då är det skattepengar och i detta fallet så är det enskilda medborgare på landsbygden som får betala. Jag var för en återremiss förra mötet och det beror på att vi måste tänka på hur orättvist det här slår ute på landsbygden. Kungälv är en landsbygdskommun, vare sig det handlar om skolskjutsar eller VA-frågor. Och visst förstår jag att VA-kollektivet måste bära sig självt, men man måste ju eftersträva i dialog att det ska bli så rättvist som det bara går. Jag har en förståelsefråga här, jag måste förstå detta. Så därför frågar jag här nu om den här reduceringen på 20% som vi nu skulle diskutera men som fanns med i det gulmarkerade. Brukar det vara så? Och i så fall är det den här omfattningen vi pratar om? Eller är det så att det här är en kompensation vid det här specifika tillfället? Och i så fall skulle jag vilja veta varifrån kommer de pengarna? Vilken budgetpost då? Och protesterar vi lite till, betyder det att kompensationen skulle kunna bli ännu mer? Jag ifrågasätter inte en reducering. Min målsättning är bara att det här ska bli så rättvist det bara går för den enskilde. Tack. Matilda, innan du går, ställ frågan till någon så blir det mycket enklare att släppa in en replik. Så.
Ja, vad tycker du, Miguel, till exempel? Eller Anders, jag eller känner Miguel sig redo. Tack. Ja. Och då ska vi se om han trycker till sig en replik. Och då får vi replik från Miguel. Varsågod. Ja, men hur sätter jag på den? Ja. Tack så mycket, Matilda. Jo, vi har ett underskott i år på VA-fonden där vi har sparat ihop pengar. Eller vi har ett underskott i år i VA-taxan där vi använder vår fond. Cirka 15 miljoner använder vi. Nästa år har vi cirka 5 miljoner. Och nu är det viktiga inte 500 000 dit eller 1 miljon hit. Det viktiga är att vi gör rätt. Och det innebär att vi pausar den här frågan. Vi sätter oss med föreningarna. Vi går igenom vad som är skäligt, vad som är rättvist, vad som är rimligt. Och den här schablonen på 20% var framförallt för att vi fick ju väldigt klart för oss att det är, ändrar man inte andelstalen så blir det ju inte rättvist eller skäligt. Och då vill vi motivera det genom att kunna fakturera ut per fastighet. För att nå rättvisa i hela systemet. Men det är en fråga som vi behöver fortsatt borra i. Om det ska vara 0%, 50%, 20% eller andra delar i avtal och så. Och det är inte en förtroendevald att vara förhandlingsperson, samtalsdialogledare att göra. Utan det är ett uppdrag som kommundirektören kommer att få så fort det här beslutet är taget. Ja, du kan stå kvar för du kommer få ordet alldeles strax. Mm. Och ordet går till Miguel, varsågod. Tack så mycket. Jag vill säga att man kan alltid diskutera ordförande, åhörare och ledamöter. Man kan alltid diskutera om man ska återremittera en gång till. Nu avgjorde vi ju detta precis. Men det är viktigt att förstå att vi har haft full politisk enighet i september. Vi borde naturligtvis, för det ingår i beredningarnas jobb, pratat med föreningar om den här principiella resan. Vi hade full politisk enighet också i november här i fullmäktige när vi fastställde detta. Och det är så att det har vunnit laga kraft. Det är satt i system. Får man riva upp alltihop och så bara blunda? Kan man i och för sig göra. Men någonstans så måste vi också, och det hörde jag igår, föreningsordföringarna säga, vi är beredda att avtala, alltså, och betala. Men vi tycker inte det här känns schysst. Vi tycker inte det känns som ni lyssnar på oss. Vi tycker inte det känns rättvist därför att vi är väldigt olika. Olika. Och då är det väl inte värre än att man som förtroendevald lyssnar på vad folk säger. Och att vi helt enkelt säger, nej men nu pausar vi detta. Nu tar vi och så använder vi lite grann av fonden nästa år. Nu tar vi det lugnt. Nu gör vi om, så gör vi rätt. Men vi kan ju inte backa på någonting i grunden som vi tycker måste vara skäligt och rättvist för alla. Men det måste beaktas den risk, den administration, det ansvar och så vidare som man har där ute. Men det överlåter jag den fortsatta dialogerna de kommande månaderna till kommundirektören att hantera och rapportera och för styrelsen att också kunna besluta kring. På ett, som Patrik säger här, klokt och förnuftigt och rimligt och rätt och schysst sätt. Sen är folk inte alltid nöjda med höjda avgifter. Vi höjde parkeringsavgifterna i Marstrand med 7000 kronor för folk. De var inte glada. Men de ställde krav. Vi vill ha våra fasta parkeringar kvar. Och vi gjorde ett undantag i Marstrand. Och då lyssnade vi och vi justerade något. Och det måste vi göra här också. Vi är valda av våra medborgare. Vi är inte till för oss själva. Vi är till för att hitta den där helheten, den där rättvisan. Så att vi är där vi är, vänner. Och vi ska göra det bästa av det. Tack. Replik på Grenström, varsågod. Jo. Mm.
fullmäktige och åhörare. Jag vill bara göra en replik på det där som kommer tillbaka här, att vi i beredningen borde ha haft den här dialogen med föreningarna. Våran ordförande har i beredningen har till och med kontaktat oss här och sagt att men taxer, det har inte vi ansvar för. Vi, så att då har vi ett missförstånd där. Och då tycker jag det är lite så att då får ni kompensera för det här när ni har de här diskussionerna. Men jag tror inte att det är rätt att vi ska hålla på med taxer. Vi ska ha en diskussion om hur taxer ska utvecklas. Det kan ligga möjligtvis hos oss i beredningen. För vi ska inte jobba inom en mandatperiod. Vi ska alltså jobba på den långa horisonten som är mer än en mandatperiod. Och det är också därför som vi normalt sett i beredningen blir väldigt överens. Vi hittar en bra lutning på utveckling och det ska vara fair. Det är det som är det viktiga. Och då tror jag att ni kan göra det. Men ni behöver lite känna in. Och det har ni börjat göra nu. Och jag tror att förvaltningen också har börjat känna in vad det är för något som man rör på. Och framförallt så är det en fråga om att vi har ju skapat en kommun för att göra saker och ting gemensamt på ett bra sätt. Och det är dit vi måste gå tillbaka gång på gång på gång. Och det är, men jag ska lämna över, det är det som vi har som beredning, som synpunkt, att vi måste gå åt rätt håll. Innan jag släpper in Miguel här nu, jag vill inte ha någon pseudodebatt vad kommunstyrelsen gör ifrån till beredningarna och så, utan det här rör vad är jag taxa och inkopplingsavgifter. Varsågod. Tack, och det är rätt. Och det var precis det jag ville bekräfta. Och jag vill också säga det att information är någonting som är oerhört svårt. Och det spelar ingen roll om det är mitt ansvar eller någon annans. Jag tar det fulla ansvaret för jag är ytterst ansvarig någonstans inför fullmäktige, inför den förvaltning vi har. Vi har inte gjort detta tillräckligt bra. Och det har jag bett om ursäkt för, jag behöver inte göra det två gånger. Men jag menar det. Då går det till Elisabeth Mattsson. Stryker sig. Ordet går till Anders Holmenskjöld. Ordet går till Fredrik Dan, Kristdemokraterna. Varsågod. Fullmäktige, åhörare och kommunstyrelse, kommunfullmäktiges ordförande. Jag ber om ursäkt att jag är trött i huvudet här nu. Det är många tankar samtidigt. Jag tackar också Elisabeth och Anders. Jag apostroferar det för att ni beredde väg för mig här nu genom att ta bort era anföranden. Och jag beklagar en ny förening som är här att det har blivit så här. En bra process är en tydlig process och för er och er perspektiv har det varit allt annat än det. Och jag är ledsen att vi har hamnat där. Jag ser att även majoriteten försöker komma till rätta, men jag upplever inte att vi är hela vägen fram. I det med att det kanske blir så att ärende eller punkt 4 går igenom så är det följande saker som jag vill ta med. Man ser föreningsbyggnad som något positivt, det står i punkt 2. Men samtidigt innebär det här förslaget i beslut att man aktivt vill få in föreningarna som inte tycker att det här blev en bra avgift under kommunens paraply. För mig ser jag ett motsatsförhållande där. Det är som att man förtäckt ser det som något negativt. Det andra är att vilken avgift får man då om man skulle vilja ansluta sig under tiden man väntar 1,5 år på att Lantmäteriet ska fatta sina beslut och återta de här föreningarna. Vilken avgift betalar man då? Kommer det vara den nya avgiften tills vidare eller kommer det vara ingen avgift som det var innan? Och sen undrar man också, kommer det verkligen inte bli några anslutningsavgifter? Ibland så kan man ju få så här förtäckta avgifter när man skaffar mobilabonnemang och liknande. Administrativ avgift. Kan vi säkerställa att det inte blir några sådana dolda avgifter för att täcka upp att inte budgeten räcker? Och sen slutligen så har vi i Kristdemokraterna lämnat in 2 motsatta yrkanden. För vi blir ofta beklagade att vi inte kommer med egna alternativ. Och här får ni 2 alternativ av. Och då läser jag upp attsatserna som de är. Och de här 2 yrkandena är utesluter varann så att det blir antingen eller, det är inte båda samtidigt. För V-anslutningar utanför verksamhetsområde påförs ingen brukningsavgift. Mätavgiften behålls enligt tidigare avtal. Nödvändig finansiering bekostas av hela VA-kollektivet genom generellt ytterligare höjda avgifter. Alternativ B, kommunen tar skälig ersättning över samfällighetsföreningarna inklusive medlemmarna. Övertaget innebär inga nya anläggningsavgifter eller motsvarande för fastigheterna. Fastigheterna påförs efter samma fasta brukningsavgift som gäller för fastigheter inom verksamhetsområdet. Tack för ordet. Och det går till Miguel Orner, varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och åhörare. Nej, vi vill inte tvinga in föreningar. Jag tycker det är viktigt att vi har ett generöst och positivt och
bejakande förhållningssätt till medborgare som i förenings- och demokratisk struktur tar ansvar för bredband eller vad det nu är. I detta fallet avlopp, avancerad teknik, dyra driftsanläggningar och investeringar. Stort ansvar. Vi ska bejaka sånt. Vi är Sveriges näst mest tätbebyggda glesbygd enligt någon gammal statistik. Men villorna ligger överallt. Vi måste jobba med alternativa lösningar. Vi måste jobba med människorna, inte mot dem. Men vi har också ansvar för att det ska vara så rättvist som möjligt. Och igår sa de, vi är beredda att ta våran del. Men det ska vara genomslyst, det ska vara schysst, det ska vara dialogiserat. Och det är det som vi har för ambition att möta. Inte tvinga in någon förening. Göteborg har tagit något slags beslut där alla bara ska in, alla föreningarna så. Igår när vi hade möte med föreningarna så upplevde jag att vi var otydliga. Vi sa att vi är öppna för om ni är intresserade som föreningar. Jag tycker det är viktigt att vi som politiker är tydliga med, vill en förening ansluta sig, då blir det ju en professionell bedömning. Är den jätteny, då får man tillbaka väldigt mycket. Är den jättegammal och kanske sådär, då får man inte tillbaka kanske någonting. Jag kan inte det, det är enskilda fall. Men vi ska inte vara otydliga. Vill någon ansluta sig, då är kommunen beredd att ta över. Men det blir ju en professionell bedömning och värdering. Och jag yrkar avslag på Fredrik Downs tilläggsyrkande. Tack för det. Och det är replik, Anders Holmenskjöld. Ja, tack, herr ordförande. Fredrik, jag tycker att det bara är lite märkligt nu, alltså med det här tilläggsförslaget eller vad du kommer med. För att förra gången vi träffades här, då återremitterade ni frågan. Och då var det att man inte hade förstått konsekvenserna. Trots att konsekvenserna har stått jättetydligt i underlagen. Alltså man behöver inte läsa särskilt noga för att se konsekvenserna. Alltså om det står att en förening som idag har en brukaravgift på 11 000 kommer få betala över 60 000. Då förstår man att det här är en stor förändring för föreningarna. Och det är ungefär samma förhållande överallt. Alltså en påtaglig förändring. Du har ändå varit med här och fattat beslut om att vi ska ta ut den här fasta avgiften med 500 kronor. Det har vi gjort innan. Och sen kommer du nu med ett helt annat förslag. Då måste jag ställa en fråga till dig. Känner du dig inte bunden av det förslaget? Och när vi har haft det här återremiss och kommer till kommunstyrelsen så är det helt tyst. Helt tyst från den samlade oppositionen. Och vi ställer frågan, är det kunskapsfråga vi ska ställa? Liksom, behöver vi förklara det här ännu mer, hur stor den här förändringen blir för den enskilda? Men då är ni tysta. Inte ett enda tillstymmelseförslag. Och sen är ni samtidigt bundna vid det här enhälliga förslaget att den här avgiften ska tas ut. Det är ganska rörigt. Tack för det, och då är det genmäle Fredrik Down, och vi pratar fortfarande om VA-taxa och inkoppling och inte om arbetsformer. Tack herr ordförande. Ja, vi börjar ju faktiskt med en bild där man fick se hela processen, och det är viktigt, vi pratar om processen också. Det vi befinner oss i just nu är att vi sitter i ett traveklamp allihop i kommunstyrelsen. Jag menar, ni kommer med ett tilläggsförslag nu i ett försök att göra det bästa av situationen, och det är beundransvärt. Jag tror inte att det spelar så stor roll vad vi i oppositionen säger, tycker och gör i det här läget. Vi vill markera vad vi är oroliga för. Och ja, vi förstår ju att det här kommer att landa i en delegationsbeslut till kommunstyrelsen. Och det jag inte kan göra annat nu som kristdemokrat och vad vi gör i talarstolen är att peka på vad jag är orolig för. Och det här yrkandet när jag kommer nu, jag förstår det kommer inte gå igenom. Jag känner en oro för alla de här tre punkterna som jag rabblade upp förut. Och de kommer vi bära med oss i det fortsatta arbetet, Anders. Och det är där vi befinner oss. Och det förklarar mitt agerande. Tack för ordet. Slutreplik, Anders Holmenskjöld. Och då tänker jag, Fredrik, att utifrån den oron som man känner och utifrån de fakta vi får, och sen det finns jättemycket som går att borra i också på hur kommunens VA är uppbyggt och finansierat. För att det är massa saker som måste bli tydliggjort i det här. Alltså vad menar vi med central infrastruktur? Hur mycket kostar den idag? Alltså vad ska ligga på vem? Och så att det här blir tydligt. Och då tror jag det är väldigt klokt att vi får den här respiten, den här tiden. Vi vet vad vi måste göra
Och då säger jag inte liksom precis vad, hur det här ska slå på enskilda eller hur det ska liksom drabba folk, utan att vi har en tydlig princip i alla fall som alla känner, det här känns ändå rimligt. Och då behöver vi ha den här tiden, och jag tror att det här är det bästa vi kan göra i den situationen där vi står nu. Att bara skicka tillbaka, det är redan avgjort. Så att jag, om det känns, det kanske känns ännu sämre, men jag yrkar också avslag på ditt förslag. Tack för det, och ordet går till Bernt Lundborg, Socialdemokraterna. Ordförande, fullmäktigeledamöter, åhörare. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Vad kan vi då lära oss av den här affären eller den här händelsen eller detta? Ja, att lyssna är väl något. Jag är en av dem i våra parti som har drivit att den här frågan skulle belysas lite bättre. Man kan säga, Anders, att frågan, jag har varit med och röstat igenom den två gånger. Jag har inte varit tillräckligt uppmärksam, jag heller. Men när jag blev uppmärksam på den så har jag drivit frågan att det här ska kanske omprövas. Och det här förslaget som kommunstyrelsen nu kommer med i 5-12 tycker jag är ett bra förslag. Och vi ska försöka vara lite mer uppmärksamma även vi i fullmäktige. Det har mest varit prat om vad kommunstyrelsen gör och beredningen. Men det är även vi ledamöter i fullmäktige som har ett ansvar. Tack. Tack för det. Ordet går till Elisabeth Mattsson, Liberalerna. Varsågod. Tack för det, herr ordförande. Jag vill bara säga tacka Fredrik för mycket bra frågeställningar som vi andra alla borde ha ställt oss mycket tidigare. Sen vill jag också säga det, att jag tycker att det är, egentligen borde majoriteten tacka oss för att de har åtminstone lyckats att tänka om lite grann. Ni blev så förbannade när vi återremitterade ärendet förra gången. Ni var så arga, och i kommunstyrelsen så fick Sven Niklasson från Sverigedemokraterna en rejäl avhyvling för att han hade haft fräckheten nog att göra det. Men på kommunstyrelsen så kommer majoriteten på att det kanske inte var så bra ändå att ta det här förslaget till beslut. Det kanske fanns någonting att lyssna på. Och då står vi här idag i ett fullständigt oförberett förslag som vi inte har sett i kommunstyrelsen innan. Jag tycker det är mycket bra att Fredrik har yrkat på ett motförslag. Det är vår oppositionens fulla rätt. Det är så man brukar göra, nämligen när man förlorar det här med återremissyrkandet, då försöker man lägga ett förslag som man faktiskt tycker är bättre. Och det är det oppositionen tänker göra idag. Och med de orden så ber jag också om en ajournering så vi kan tala samman om det. Tack. Vi släpper igenom en slutreplik eller replik från Anders, och sen tar vi ajourneringen. Varsågod Anders. Ja, jag vill bara vända mig kraftigt emot ditt sätt att uttrycka och recensera vad som händer på kommunstyrelsen. Att någon har fått en kraftig avhyvling. Jag vet inte. Däremot har vi varit väldigt förvånade över att man återremitterar en fråga till ett organ och sen sitter och är helt tysta där. Alltså, och sen med den hänvisningen till, alltså någonting som är så jättetydligt, alltså det står på sidan 2 tror jag i beslutsunderlaget. Jag förstår att man inte sitter och läser en hel VA-taxa, men man kan i alla fall då läsa sammanfattningen av tjänsteskrivelsen. Det är inte för mycket begärt av en folkvald i Kungens kommun. Ja. Genmäle Elisabeth Mattsson. Tack så mycket för det. Och återigen, majoriteten borde tacka oss för att vi återremitterade ärendet. Annars hade vi inte suttit här med ett nytt förslag idag. Och med det så vill jag begära en ajournering, tack. Och därmed ajournerar vi oss. Nej, vänta lite nu. Vi måste ju äta också. Vi ajournerar oss i 35 minuter. Till 7:05. Läggt till klockan 20.
Och därmed är rationeringen över och vi fortsätter på ärende 7. Listan är tom och då kommer jag att släppa fram Fredrik Daun, Kristdemokraterna. Varsågod. Herr ordförande, ledamöter och åhörare. Jag drar tillbaks ett av mina yrkanden och behåller det yrkandet som innebär att taxorna för brukarna höjs mer än de 5% som är föreslagna till beslut sen innan. Detta då för att täcka upp via kollektivets kostnader i väntan på att man kommer överens med föreningarna. Och då kan det mycket väl vara så att man kommer överens med föreningarna och kanske 2021 så har vi ett jättebra förslag där som man är överens om. Och då kanske man till och med kan sänka brukaravgiften. Får vi se hur det blir. Tack för ordet. Bara för att jag ska vara rätt sida här. Är det förslag A eller förslag B som du drar tillbaka? Kan du läsa förslagen? Ja, jag kan läsa förslagen. Men jag vill bara ha ett svar på frågan, det räcker. Ja, men jag minns ju inte vilken som var A och vilken som var B. Det är det. Har man sagt A så får man säga B. Mm. Jag drar tillbaka alternativ B. Då är det alternativ A som vi ska titta på här. Ja. Tack så mycket. Då har jag inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Då ska vi se. Då har vi, som jag förstår det rätt, vi har kommunstyrelsens förslag med Miguel Ordnes tilläggsyrkande på ena sidan. Och sen så har vi Fredrik Dauns förslag. Och jag kommer att läsa båda två förslagen. Och då är det kommunstyrelsens förslag. Via taxa för ett, sker taxa för Kungens kommun. Allmänna vatten- och avloppsanläggningar antas att gälla från och med 2020-01-01-2 via taxa- och inkopplingsavgift i diarie nummer KS 2018-1500-1 upphör att gälla från och med 2019-12-31. Brukningsavgiften införs enligt gällande via taxa för föreningsanslutna bostadsbyggda fastigheter som använder kommunalt vatten och avlopp. Kommunen ska erbjuda samtliga föreningar att mot särskilt avtal fakturera varje enskild bebyggd fastighet för att eliminera ökad administration och likviditetsproblem för föreningarna. De föreningar som tecknar sådana avtal erhåller också en reduktion på den fasta brukningsavgiften med 20%. Med möjlighet till justering av den fasta avgiften i punkt 3 ges kommunstyrelsen i delegation och uppdrag att under första kvartalet 2020 föra en dialog med VA-föreningarna och om möjligt komma överens med föreningarna eller av dem utsedda företrädare om reviderade avtal. Uppdraget innefattar även eventuella övertagande av VA-föreningens verksamhet om föreningen så önskar. Uppdraget ska ges utifrån principen att VA-kollektivet ska bära sina egna kostnader och genomföras utifrån en så skälig och rättvis taxa som möjligt enligt LAV, lagen 2006:412 om allmänna vattentjänster. Redovisning och uppdrag ska ske till kommunfullmäktige i första halvåret 2020. Varför står det så där? Ja, det var hela Miguels förslag och Fredrik Dauns motförslag är för VA-anslutningar utanför verksamhetsområde PUF påförs ingen brukningsavgift, mätaravgiften behålls enligt tidigare avtal, nödvändig finansiering bekostas av hela VA-kollektivet genom generell ytterligare höjda avgifter. Det var de två förslagen. Ni har hört dem och då ställer jag frågan, är det kommunfullmäktiges mening att vi ska följa kommunstyrelsens förslag till beslut? Ja. Är det kommunfullmäktiges mening att vi ska följa Kristdemokraternas Fredrik Dauns förslag till beslut? Ja. Jag finner att vi ska följa kommunstyrelsens förslag till beslut. Votering är begärd och den som vill följa kommunstyrelsens förslag till beslut röstar ja. Den som vill följa Fredrik Dauns förslag röstar nej. Jag finner att vi har beslutat att följa kommunstyrelsens förslag till beslut med 31 ja, 29 nej. Ja. Ja. Anteckningar ska ju vara lämnade i
Ja. Ärende 8, exploateringsavtal för Rålsbo Västerhöjd, Rålsbo 6:12 med flera, ordet fritt. Kan vi gå till beslut? Förslaget till beslut lyder: 1. Upprättat exploateringsavtal godkänns. 2. Upprättat ersättningsavtal godkänns. 3. Kommunstyrelsens ordförande och kommundirektören får i uppdrag att underteckna upprättat exploateringsavtal och ersättningsavtal. Ni har hört förslaget till beslut. Kan vi besluta så? Är det 9, detaljbudget politisk verksamhet 2020. Ordet fritt. Ordet går till Miguel Odne. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag tycker det är värt att säga att politiken har lagt en restriktion på sig för de här 4 åren. Vår budget ökar inte. Det gör självklart de andra budgeterna, för lönerna ökar i skolan och äldreomsorgen, personalen blir fler. Men politikens budget i Kungens kommun har alla partier bestämt. Den ligger oförändrad över hela perioden. Det innebär att politiken måste ständigt effektivisera sitt arbete. För innevarande år har vi klarat det genom stor återhållsamhet på kurser, konferenser, förtäring, resor. Bra jobbat! Återhållsamhet med möten. Bra jobbat. Och ändå så producerar vi och tar ansvar. Jag tycker det är viktigt att säga. Och det här är detaljbudgeten inför nästa år. Så det är samma restriktivitet för oss folkvalda. Vi ska naturligtvis inte förlora på att hålla på med det här. Men vi har heller ingen räkmacka så att säga. Utan det är samma budget och det är ständiga åtstramningar i politikens budget. Den lilla förändring vi gör som är en push framåt här som ryms inom investeringsramen, det är att beredningsledarna och vice ordförande i beredningarna får tillgång till dator. De har utredningar och rapporter de ska skriva, de behöver det. Och de bolagsförtroendevalda som inte har ett kommunalt uppdrag i övrigt får också rätt till en iPad för att kunna följa fullmäktige och styrelses med flera nämndes ärenden. Yrka bifall till förslaget. Tack för det. Och ordet går till Bernt Lundborg, Socialdemokraterna. Tack för det, herr ordförande och fullmäktigeledamöter. Det var ju intressant att vi håller budgeten. Det är inte alltid vi gör, men att vi håller den politiska budgeten. Och jag ändå reagerar på varför jag gick upp här nu, det är för att jag vet inte att vi har särredovisat fullmäktige och kommunstyrelsens delar i den politiska budgeten. Och kanske man ibland ska fundera på om det högsta beslutande organet ska ha mest pengar eller om det är kommunstyrelsen. Kommunstyrelsen består av 17, eller många är de? Ja, de är ett antal, de är inte lika många som fullmäktige, men de har nästan lika mycket pengar. Så, ja, det var bara en tanke, men det ska bli intressant att följa det här. Tack så mycket. Tack för det. Jag har inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Nej. Förslaget till beslut lyder: kommunstyrelsens ram om 17 miljoner fördelas med 8 miljoner 720 000 kronor till kommunfullmäktige, varav 470 000 avser arvode för revision och 900 000 kronor avser revisionstjänster och 8 miljoner 280 000 kronor till kommunstyrelsen. Kan fatta beslut i förslaget? Då har vi revidering av reglementen för intern kontroll. Varsågod, ordet fritt. Ingen som vill uttala sig i ärendet, så vi går på beslutet. Och beslutet är, förslaget är reviderat reglement för internkontroll fastställs. Kan vi göra så? Ja. Ärende 11, ungdomsfullmäktiges budget 2020. Kan vi gå till beslut? Förslaget lyder: 1. Ungdomsfullmäktiges budget om 100 000 kronor för 2020 går till evenemangets sommarstart. 2. Projektgruppen för ungdomsfullmäktige ska tillsammans med personal för trygga ungdomsmiljöer arbeta fram en specifik tema som genomsyrar evenemanget 2020. Kan vi besluta i förslaget? Ja. Ärende 12, säkerhet och trygghetspolicy.
Då är förslaget till beslut att upprätta ett förslag till policy antas. Kan vi göra så? 13. Rapportering om ej verkställda beslut enligt 16 kapitlet 6 paragrafen socialtjänstlagen samt enligt 28 paragrafen lagen om stöd och service till vissa funktionshindrande avseende 2019 kvartal 2. Och ordet går till Leif Håkansson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, ordförande, fullmäktige. Jag ska inte säga någonting om rapporten i sig då, utan i bilaga 3 under planerade LSS-boenden finns det ett boende där på Tega 2.5.3. 12 serviceboendeplatser, de är inte längre aktuella och ska inte vara med i den uppräkningen. Tack. Tack för det. Ordet går till Laila Persson, Utvecklingspartiet. Varsågod. Tack, ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Jag tänkte att eftersom jag alltid går upp och pratar om LSS-bostäder på den här punkten så kan jag väl välja en annan rubrik idag och så säger jag att vi ska prata om social hållbarhet istället och koppla det till Agenda 2030. Jag har lite tankar när jag går in här och tittar, för det här är ett sånt ärende som alltid svischar förbi och det ska helst bara antecknas och vi ska inte prata så väldigt mycket om det, för att vi ska bara veta om att de här människorna, gamla, som ska in på äldreboende, personer som behöver av olika skäl en bostad enligt socialtjänstlagen och personer med allvarliga funktionshinder som behöver en gruppbostad eller en servicebostad. De ska vi swisha förbi var tredje månad. Jag tycker det är lite fel och jag tycker att vi ska ta en stund och reflektera över att vi får det här var tredje månad. Det kommer i sociala myndigheten var tredje månad. Det rapporteras till revisionen i vår kommun var tredje månad. Och det går till inspektionen för vård och omsorg. Hur många år har ni hört detta nu? Och hur länge ska vi låta det fortgå på detta viset och sluta låta det swisha förbi? För det är ju så. Fredrik, har du den där bilden? Kommer du ihåg den där bilden? Ja, det var bra. Ska vi använda Agenda 2030 på det sättet som det är tänkt, så måste ju de olika funktionerna i samhället, inte bara trygghet och stöd, eller de som sitter i sociala myndighetsnämnden och i trygghet och stöd, politiker och tjänstemän. Det måste ju vara någon som bygger bostäderna med. Det måste finnas en planering och en tanke från början till fastställande. Vilket inkluderar då att vi kan ju inte begära av vår förvaltning och våra tjänstemän att de ska tänka tvärs i organisationen när vi inte klarar av det själv i politiken. Och jag tycker det är lite tråkigt att se att det inte kommer mer förslag ifrån politiken på den här frågan. Några reflektioner här då, det är att det finns ju tre dimensioner av social, av hållbar utveckling. Den ekonomiska, den sociala och den miljömässiga. Uttalat från den regeringen som styr här idag, det är att de globala målen i Agenda 2030 är integrerade och odelbara och balanserar dessa tre dimensioner. Man får alltså inte tänka bara i sitt eget utskott. Och jag tycker kommunstyrelsen kan ta till sig detta lite grann och börja tänka i en helhet när det gäller våra socialt utsatta och sårbara medborgare. Det här är alltså en redovisning som handlar om antal ej verkställda gynnande beslut. Jag säger ingenting om avslagen på alla de här olika insatserna. Det är bara de som har fått beviljat olika insatser som inte är verkställda. Många är över ett år, flera stycken är över två år. Hur länge väntar vi? Och när ni precis fått höra Leif Håkansson här som tillika är ordförande i sociala myndighetsnämnden. 12 servicebostäder borta
För de kommer inte till att byggas av den här externa byggherren. För det är nämligen det man kallar för institutionalitet. Att bygga institutioner. Man får inte lov att förlägga de här tre. Alltså man får inte ha 12 servicebostäder och en gruppbostad på samma tomt. Vi bygger inte institutioner i Sverige. Vi gör tvärtom. Vi integrerar människor i samhället. Det är det som är innanförskap. Och det är det som är inkludering. Och när ni nu ändå tittar och tänker på den här frågan i kommunstyrelsen, som jag hoppas att ni faktiskt gör, så hoppas jag också att ni tar till er Statistiska centralbyråns statistik, som innebär att vi har alltså i den här kommunen de senaste åren fått ett LSS-utjämningsbidrag, bidrag till kommunen. Det funkar på precis samma sätt som den kommunala skatteutjämningsbidraget, men det är bara ett litet bidrag och det gäller bara LSS-insatser. Nästa år ska vi börja betala. Och hur det gynnar och hur det, ni tänker att det ska passa in i era strategiska mål om ökat innanförskap och en trygg omsorg med valmöjligheter genom livet, det förstår inte jag. Tack. Tack för det. Ordet går till då är det replik, Leif Håkansson, varsågod. Ja, jag kommer tänka på när du säger det, Laila, att tänka på tvärs. Ove Viktorsson, Pia och jag har bestämt oss för att vi ska sätta oss ner för att diskutera just den här frågan och hur man bör titta på den i framtiden för att resonera oss samman och därefter föra ut den givetvis längre ut i organisationen, kanske ha ett möte med presidierna. Så att visst tänker vi lite bredare. Vi ska också påpeka det att Lena Arnfelt är väldigt aktiv och väldigt engagerad i den här frågan. Diskuterade den med henne så sent som idag. Och jag får säga att när jag såg henne gå upp i varv när hon diskuterade den här frågan, så kändes det väldigt tillfredsställande för framtiden. Tack för det. Och då går ordet till Miguel Orner. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, fullmäktige och ledamöter. Ja, jag hörde att kommunstyrelsen bör betänka hur vi rapporterar kring detta, och jag är synnerligen stolt över att vi inte, som vi har gjort i 10 år, bara skickar upp en liten tabell. Men det här har vi inte klarat människors rättigheter. Det här är ju utvecklat. Idag också första gången som de 3 stycken berörda målen i Agenda 2030 finns med i tjänsteskrivelsen väl utförligt. Här finns också nu mer också infört barnperspektivet i den torra, tråkiga tabellen som vi alltid för upp. Här finns faktiskt under de sen 2 år tillbaka när vi började också tala om från kommunstyrelsen, därför att det är anständigt att kommunstyrelsen talar om för fullmäktige och medborgarna. Okej, vi klarar inte de här människornas behov. Vad har vi för plan då? Det har vi infört det här året allt tydligare för varje fullmäktige som går. Nu är det 1,5 sida vad vi har för plan för att hjälpa de människor inom SOL eller LSS eller äldreplats. 20 nya platser i Solhaga. Nordtag kommer fler platser för LSS, Vena och så vidare. Det finns en plan. Och så många möten vi har haft i så många år där vi inte har redovisat någonting. Och dessutom har vi med FNs mål. Jag säger inte att någonting är perfekt, men jag säger att det är bra mycket bättre än tidigare. Och transparent för alla. Tack för det. Och då går ordet till Laila Persson, Utvecklingspartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag tackar för svaren. Och jag vet mycket, mycket väl att förvaltningen och Lena Arnfelt och alla våra tjänstemän jobbar febrilt på det här. Vad jag skulle vilja det är att politiken styr. Och det är kommunstyrelsens roll att styra och leda politiken. Och det är ni som sätter budgeten. Och om ni då tittar i den här själva
ja, den första, den som heter tjänsteskrivelsen, rapportering av ej verkställda beslut, och bara läser lite, vad är det egentligen som står? Verksamhetens bedömning kan man ju då, förlåt, nu får jag säga här. Då finns det en rubrik som vi ser på, i alla tjänsteskrivelser. Bedömning utifrån ett medborgar- och brukarperspektiv. Betänk nu här att LSS-beslut är myndighetsbeslut. Det är lagstyrt. Det ska alltså inte påverkas av sparkrav från politiken. Och vad står det då här då? Ska vi se här. De grupper som berörs i samhället är ofta grupper som är extra utsatta och beroende av hjälp från kommunen. De har beslut antingen enligt socialtjänstlagen eller LSS och har då laglig rätt till den insats som de beviljas, som vi alltså inte kan uppfylla för vi har inga bostäder. Om inte insatserna verkställs kan detta ha en negativ effekt på individernas liv och deras anhöriga. Jag skulle tro att det har en negativ effekt. Jag vet inte många som tycker det är positivt i alla fall. Deras insatser betalas och bedrivs huvudsakligen av skattemedel. Men vilka skattemedel då? Inte är det Kungälvs kommuns skattemedel bara, för vi har ju ett LSS-utjämningssystem. Så ju mer vi drar ner och sparar på insatser i den här kommunen, så gynnar vi andra kommuner som faktiskt är mer generösa mot sina mest sårbara medborgare. Jag tycker det är lite idiotiskt tänkt. Och eftersom vi har så många människor som faktiskt sitter här i politiken och har höga arvoden för att vara finansråd och extra ekonomiråd och hitan och ditan, så tycker jag att titta på det här då. För man kan inte både spara och ge och säga att vi sparar inte på det för det är myndighetsbeslut och sen sätta ett sparkrav som är generellt. Då får man ju undanta de verksamheter som inte ska spara. Tack. Tack för det. Och kan vi gå till beslut? Ja, nu känner jag så här att det här rör rapportering och extra beslut, och vi drar iväg det till någon debatt om resurser, fördelning och så vidare. Så att det är svårt att veta om vi håller oss till det vi ska ha. Så jag frågar dig innan du svarar, Miguel. Måste du verkligen säga det du tänker säga? Jo. Ja, varsågod, ordet är ditt. Tack så mycket. Jag vill bara bemöta det faktum att kommunen har inte rätt att spara på rättighetslagstiftningar som LSS. Jag vill bara ha det sagt. Det finns ingen budget för detta. Det finns bara rättigheter. Ibland finns det inte fastigheter. Och det finns en plan för att få fram fastigheter och rum. Men här finns inga sparbeting. Kan vi gå till beslut? Nej, replik Laila Persson, varsågod. Ordförande, presidie, ledamöter och åhörare. Jag förstår att ni tycker att jag är tjatig. Men då läser jag vidare på samma tjänsteskrivelse som jag inte kom till då. Detta innebär, när man då i en annan språk tar skattemedel. Detta innebär för förvaltningen en svår avvägning mellan kvalitet och kostnad. Samtidigt som planering och genomförande görs i samråd med individen är det viktigt för förvaltningen att hålla nere kostnaderna. Var kom den ifrån? Om det nu inte finns något sparkrav ifrån politiken. På myndighetsbeslut. Tack. Tack för det. Kan vi då gå till beslut? Ja. Och förslaget till beslut lyder: statistikrapport ej verkställda beslut kvartal 2 2019 antecknas till protokollet. Kan vi göra så? Och då har vi tillkommande ärende och det är information om beslut om efterträdarval. Och det är så att länsstyrelsen har utsett Leif Hasselgren, Utvecklingspartiet, till ny ersättare i kommunfullmäktige för perioden 5 december till och med den 14 oktober 2022. Kan vi anteckna informationen till protokollet? Och det är det val av ersättare till överförmyndarnämnden efter vakant plats från Vänsterpartiet. Och ordet går till Erik Andreasson, gruppledare Vänsterpartiet. Varsågod.
ordförande, KF och åhörare. Vi i Vänsterpartiet vill nominera Lisa Svanberg. Då är det så att förslaget till beslut är att till ny ersättare överförmyndaren utses Lisa Svanberg, Vänsterpartiet. Kan vi besluta så? 16, val av ersättare kommunfullmäktiges valberedning efter vakant plats från Miljöpartiet. Du tar det själv. Då är förslaget till beslut att ny ersättare i kommunfullmäktiges valberedning utsett Lennart Wennerblom, Miljöpartiet. Kan vi fatta besluten i förslaget? Sådär. Ska jag bara kolla med Fredrik. Har vi något kvar? Hur lång tid behöver du att skriva ut protokollet? 10 minuter. Då är det justering om 10 minuter. Sådär. Då tackar jag för det här året. Det har varit spännande för mig, om man säger så, med ett nytt jobb. Önskar alla en jättetrevlig jul och ett gott nytt år, och så ses vi om inte annat i fullmäktige. Vi vill minnas att det är 6 februari nästa gång. Ha det så gott, hej!